Ja, vi vinner på den här sidan gör vi. Nu är vi back in business. Kom igen, hårdare, hårdare. Vill du se mig bli spratt med min trasig f-maskin? Kissa ner dig va? Ja, ja. Vi åker ut till public ställe och så kissar jag. Ja, jag har sett dem. Nej, jag gillar inte fötter. Fotbad och vad den där stortån, den är tjock då. Men jag tog av den på Circle K i Karlskoga. Här om då, här sist. För en vitsen. Ja, men det är ju frispråkig då. Våra gäster det? Idag. Det är så jävla gött och kul så det är, alltså... Vad är det för fel med att det är gött? Men får man inte prestationsångest? Jo, det är svårt att filma och vet och kom det. Samtidigt. Ja. Luktar det gött på fingrarna eller? Ja, jag luktar ingenting. Det gör det aldrig. Det var Erik Birra Björk, diabetiken i podden. Tjo! Hoppas allt är bra med er, för med mig är det stenbra. Nu är det onsdag, så det här är alltså efteråt att vi har spelat in avsnitt nummer 100. Jag tänkte bara scrolla lite med er på våran Spotify. Vi släppte vårat avsnitt nummer 1 den 7 juni 2020. Och sen dess har det hänt så jävla mycket saker. I alla våra privatliv och inte minst här på Judits och i Drottninggatan. Vi går ständigt framåt och det är fortfarande lika jävla kul att göra det här. Och man kollar, nummer 4 så hade vi med Jessica och Björn. Och det är så jävla många som har lyssnat på det här avsnittet. Väldigt många uppskattare och folk har ju gapskrattat. Och många har önskat att vi skulle köra ett avsnitt till med dem. Så det passar ju stenbra att ha med det i... nummer 100. Tyvärr fick vi inte samma live-uppträdande i det här avsnittet som vi fick förra gången. Då när vi ljög för Jessica och Bum Bum och sa att Peter var våran ljudtekniker som skulle vara med på plats i studion. Så var det inte. Peter var bara väldigt nyfiken på att se det här live. Och det fick han. Och han är nöjd än idag. Han lever på det där. Vad som skedde under älgen, det gillar han Peter. Och det är det. Vi kollar upp lite grann. Kolla vad vi har mer. Alla Erit, bonusavsnitt, Kumlaanstalten, Romme Alpin, Birra 30, en annorlunda förlossning och söderläge. Alla skulle i stort sett bara kunna heta Lennart. Förbättringar, bonusavsnitt i Mitt i City, shit. Den tiden, det var roligt. Då fick vi också en uppsving. Inte jättemycket för podden, det var mer fokuserat på ljudet sen. Så vi fick, då fick studion ut sitt namn i alla fall. Och det var jävligt roligt. Troligtvis ingenting jag hade velat gjort om igen. För det var mycket jobb och galleria-ljudet var... Ja, det var gött. Nummer 23, det var också ett jävligt lyckat avsnitt som många pratar också om än idag. Och det är Telefonsex med Fanny. Har ni inte hört det så tycker jag... definitivt ni ska gå in och lyssna på det pronto. Och här minns jag också specifikt nummer 25. Det valde vi att kalla för Utta Birr. Jag minns att jag och flöjtnant Burfington blev såna jävla ovänner. Jag minns inte varför. Jag tror jag att han var sen eller något sånt här körkat. Och så skrek vi på varandra och så bara nej. Nu örker inte jag det här så det slutar med att jag sket i det. Nummer 27. Alltså det var 27 november 2020. Det avsnittet heter Nöckelben. Och det handlar ju självklart om när danske lille drängen skadar sig rejält. Och all skit som har varit runt hand den senaste tiden, det börjar med nöckelben och blir njursten eller njurnötter. Vi vet inte riktigt vad det var. Men han är... Det var då. Han mår mycket bättre idag och det är vi alla väldigt, väldigt glada att se. Nummer 30. Ett avsnitt vi döpte till Pepparkakshus. Rätt kul, jag har en tatuering som jag ska göra här nu om cirka 2 månader. Som kommer betalas med ett presentkort som hon vann med just Pepparkakshus-tävlingen. Det var roligt. Vi scrollar vidare och ser vad vi har gjort med för roliga grejer. Peters bukras, drängen banga, casting couch och deltagarpris. Det är också våra Lennart-titlar. Ulf och Bulf, sockersjukan, kallsup. Vi tar ett jävla hopp uppåt och ser vart vi är. Fredagsmys, det är också en jävligt rolig grej som vi har börjat med. Det är soft här att sitta och köta lite skit på fredagsmorgonen. Och det är också nice att se hur mycket de siffrorna stiger. För till en början så var det så här, vi skiter i om det är någon som lyssnar på det här. Vi gör det här för oss. Och de stiger uppåt, uppåt. Vi får mer och mer som faktiskt föredrar fredagsmysen för Drottninggatan. Själv skulle jag kalla fredagsmysen som en liten korpen till den riktiga grejen så att säga. Och det är kul med alla gäster som vi har varit med också. Nummer 80 är en piercad prins Robin. Shoutout till honom. Vem fan är som Robin som
gör en reversed prins Albert piercing igenom toppen på sin penis för att vara med i ett avsnitt. Som också blev en mycket god vän till oss alla i podden. Roligt som fan. Kaffepåfyllningspåtår. Fredagsmys med kungen i djungeln igen. Nummer 10. Jävligt kul att vi har fått med kungen i djungeln. Andreas Liljebun på tråden också. Som sitter här varje fredagsmöran och köter lite skit. Det är roligt. Bensträckare med Chris. Fredagsmys med Jimmy. Wax on, wax off. Här nummer 88. Det fria. Det är avsnitten som jag spelar in med Gurka. Also known as Conny. Conny, inte Erik Velander. Det är roligt för de avsnitten är jävligt blandade vad folk tycker. Antingen så hatar de avsnitten eller så älskar de avsnitten. Det är de som definitivt har mest spelningar på YouTuben. Halftime show, fredagsmys med fullt hus när ryssen kommer. Inget ont. Han här. Jag vet inte, jag minns inte innehållet i det här avsnittet, nummer 93, men mjölk heter det. Det är ett avsnitt som vi har fått jävligt bra respons på. Och... Men det är roligt att vi har gjort så mycket, att vi fortsätter. Jag älskar den här rutinen som vi har, att vi sitter och gör det här. Och i och med att vi växer som vi gör och vi har mer och mer lyssnare och folk som ja, men visar på ett eller annat sätt. Ja, men stöttning för våran grej, det är otroligt roligt. Nummer 25, fredagsmys med Hoffa. 99,7, 99,9, sen... Nu är vi här, nummer 100. Och återigen, vilka hade kunnat varit bättre gäster i vårat nummer 100? Och återigen, det är så jävla kul att vi gör det här. Och jag hoppas att vi kommer spela in 100 till och sen 100 till och 100 till. Ja, tack för mig. Tack för det här. Nu ska ni få höra på vårat number 100. Ha det bäst, ta hand om er och rum drum, akubas. Där är mikrofonerna på. Ja, ja. Vart är vi nu? Ja, det är sjukt. Ja, avsnitt fucking 100. Mambo number 5 skulle man kunna tro. 100? Trodde vi det här då? Ja. Trodde folk det? Nej. Att vi kommer hålla i så här länge? Oh, nej. Satan i gatan. Men med det sagt så kör vi rökmaskinerna på. Denne, den danske lille drängen. Jip, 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 jip. Det här är Drottninggatan Podcast. Motherfuckers. Det här är Drottninggatan Podcast. Det är Motherfuckers. Avsnitt 100 med Jessica Jess och Björn Bum Bum. Bra, bra. Ja. Oh. Skibidi pappa pappa pappa. Skibidi bo bo du. Jag döder dig med kuken. Döder dig med kuken. Jag döder dig med kuken. Döder dig. Döder dig. Döder dig. Döder dig med kuken. Döder dig med kuken. Döder dig med kuken. Så där. Hej. Hej. Hej, hej, hej. Det är 2 år sedan vi körde sist. Ja. Ja. Har vi något exakt datum på när vi spelade in det? Det var du inte med då, du kille? Augusti tror jag det var. Jag tror det var juni. Jaha. Tror jag. Ja, men jag tror det var juni. Jag kollade förut. Jag tror det var juni någon gång där. I slutet av juni då? Det var sommar. Ja. Ja, jag tror det. Ja. Det avsnittet vi gjorde med er är ju det absolut mest spelade av våra alla. Jag vet vissa anledningar till det också. Ja. För att all kil, all vill höra liksom... Typ, vad ska man säga? Skvallre. Ja, ja, det är klart. Ja. Tänk på att prata närmare, in i micken som att det vore Bumbums. Dachi. Ja, det är typ som Bumbums. Jag får inte in i en mun. Är det så? Ja. Det vet jag du har pratat om innan. Ja, alltså. Men, han, när jag suger han, ja. Då får han höll ner en ett tag, för jag får inte in hela munnen. Vadå höll ner han? Ja, men så att han inte blir större. Han inte blir som en lyxstart. Ja, just det. Just det, hörs med lyxart av maraståndare. Ja, det är det. Du tänker på äckliga saker. Vad tänker du på då? Jag vet ja. Inte. Ja, men det är väl ganska vanligt att man kan göra om man inte ja, vill. Det gör det. Ja, ja, man, ja, ja. Men hur gör ni själv?
Ja, men för att, man kan ju som sagt tänka på någonting som är... Vad för en sak? Är ni så här så att ni vill ge tjejen först innan ni mår gött? Jag är sån. Ja, bra! Så är det är riktigt ja, men... kär. Björn är sån. Det går ju inte alltid då. Det går det för fort? Ja, det kan gå fort. Tänk på mormor din eller då? Ja, exakt. Tänk på mormor när du ligger med bruden din. Det är, alltså, det är ju vanligt. Killar tänker ju på sånt. Ja, ja. Så ser de luftigt här för att tänka på annat alltså, liksom. Ja, 100%. Inte just mormor då. Men. Ja, nej, men någonting som är ja, men jävligt osexigt. Eller en äcklig, möglig sallad. Ja. Vad tänker du på då, Bum Bum? Typ såna grejer faktiskt. Broms mormor. Ja, det är god. Tänk på svärmor, mamma mig som är mamma. Ja. Det går bra. Jo, tack. Mamma, ja. Jag har ingen kontakt med mamma. Nej, men när du hade det. Ja. När du typ gick i årskurs 8 och det skar sig mellan ner. Ja. Såg hon bra ut? Mamma har sett väldigt bra ut när hon var ung. Hon blev fräken. Hon blev elfestflamma. Hon var jättefin. Då har du brås på då? Ja. Ja. Vad är elfestflamma? Det är en Hagfors-grej. Miss Hagfors. Ja. Oh. När det var stort i Hagfors. Mm. Då var elfesten. Då var det skogamarken först. Och sen på kvällen elfesten. Och då ska man äta kålsoppa. Är det typ som Miss Motor i Smala Sussi? Åh, Miss Motor. Jag vill bli Miss Motor, ja. Finns det på riktigt? Jag vet inte. Jag försökte gå och kolla på Instagram. Jag heter ingenting. Nej. Får starta det själv då? Ja. Miss Motor på Drottninggatan podcast. Jag vill ha podcast. En sån här dräkt. Som är sån här med flaggor. Ja, de mål ja, vit och ja. Svart rute. En sån. Ja. Ja. Ser ni en sån, skicka till mig då. Skogsvägen 44, det är chill. Ni får gärna skicka liksom hur mycket gåvor ni vill allihop. Så länge det är pörrigt. Ja, precis. Ja, eller ekonomiskt fördaktigt. Ja, eller en ny fackmaskin. Just det. Är den slut? Den är trots. Vad hände med den? Han dog. Hur? Han är inte länge mer. Gå in på Pornhub och kolla. Du, vi kommer komma dit sen till Pornhub, för ni har ju ändrat lite genre sen ni var här sist. Mm. Men använder ni maskinen till... han gick sönder? Mm. Oj. Han är kingen med det. En sittning då eller? Jag kan tänka var det en sittning då. Den stod på tills den gick sönder liksom. Första gången ni satte på honom så... Ja. Han sa på mig. Jag kan tänka mig att varvtalet på den är rätt bra egentligen. Men grejen var det. Så här var det. Att när vi köpte den så var det en sån här små liten äcklig dildo. Som inte känns. Då kom Bum Bum på. Vänta här. En sån här liten. Nej, men jag var som inte, alltså. Inte känns. Alltså. Det här är ju ändå hyfsat. Ja, men han mycket, hyfsat nej, normalt ändå. Alltså jag lovar, han var så här liten. Ja, som en lillfinger typ. Ja. Men Dennis ska göra. Jag älskar ju stor saker. Jag älskar ju typ fisting, det är det bästa jag vet. Så att det där är ingenting för mig det. På tal om fisting. Fan vad vi hoppar här. Vi är en jävla gäng med diagnoser runt. Ja, jag har 1000 diagnoser. Ja, men jag tänker så här. När, om ni inte redan har gjort, för det har inte jag sett. Mm. Va? Jävlar. Alltså jag suger på bananen. Ta hit den där bananen. Ska du också suga på? Vad säger Deepfruit då? Deepfruit. Åh, jävlar! Är ni imponerade? Men vadå, på riktigt? Applåd, men seriöst! Hur kom du på att du hade den skillen? Du fejkar ju inte. Nej. Nej, och det blir ingen så här... Nej. Ja. Du slär mig. Vad kan du det där, va? Danne, får gå kurs hos dig? Ja, absolut. Så får ta vi Björn med. Ja. Förtjänar du stånd, älskling? Det där var creepy och imponerande samtidigt. Ja, sitta där med mysballen nu. Det är som jag brukar kalla. Jag sitter och stryker runt på kuken. Det är en gårs kuckaftig man någonsin. Här är det så? Ja. Jag är beroende av kuken. Men alltså, vi går tillbaka igen till, vad sa ni med den här knullmaskinen? Exakt. Mm. Vad vi ska se, för jag vet att ni snackade om det där på i telefon häromdagen, så nämnde ni ju knullmaskinen. Ja. Men jag gick in på Pornhub för att kolla. Mm. Men jag hittade den inte. Nej, vi lade upp
Nej, den senaste vi la upp. Men den ligger uppe nu då? Ja, nu han ligger där. Fleet Pete, kollar du? Nej, jag gör det. Jag tittar inte på min egen film, så jag vet inte hur han är. Jag har inte så med batteri. Det är precis som Johnny Depp, han tittar inte heller på sina egna filmer. Gör han inte? Åh, oh, du jämför med Johnny Depp, åh, vilken hjärna jag är. Johnny Depp och Jessica, yes. Bam. Men jag, innan jag glömmer bort det här, sorry, jag har ju tvungen att hoppa tillbaka. Du sa att du gillar stora grejer. Mm. Och att den var för liten dildon som satt på fuckmaskinen, ja, när den kom till er. Så ni bytte ut den, kan jag tänka mig. Mm. Men, har ni, om ni inte redan har gjort det, när kommer ni göra Kils version av Fäbodjäntan? För jag vill se en falukörv. Det har vi gjort. Har ni falukörvfilm? Ja, det gjorde jag typ för några år sedan. Ooh. Men jag kan göra en ny. Jag är en falukörv som öppnar. Kan ni inte köra lite roleplay då när ni kör falukörven, ja, så kan du väl säga, ska vi köra Fäbodjäntan eller Daniel säger du då. Det hade varit magiskt. Men kan inte du vara med och filma då och regissera så blir det kul action. Jag har erbjudit mig. Ja, du kan stå där och filma med dina Spectre Ghosts. Jag vill ju köra in en drönare och vet göra det ordentligt, men har du en drönare? Ja. Ja, ja. Ja, men ser han där utanför kören? Han har ju Public 16 helt ny nivå där. Ja, ja. Oh, ja. Ja. Nej, ja, men fortsätt. Fuck machine. Den är trasig. Ja, hur gick det till? Du måste ju använda något så in i helvete då. Ja, han knullade sig med den. Det var ju gänger på den där. Alltså, så vi kunde köpa... Vad var det? Ännu mer större. Ja, men vi tog vår en annan dildo. Så jag gjorde ett hål i den, så tryckte jag på den bara. Ja. Så han blev liksom för tung. Ja, för tung för den armen. Så att om du ska liksom få in den där, han hänger ju. Så måste du stoppa in den i fetthålet och sen sätta igång den. Men grejen är att han... I början och låt, och så bara dog han. Annars är det... Han var för tung helt enkelt. Ja. Finns ingen som servar dem då? Jag kan fråga, var ska jag vända? Var ska jag vända mig? Till en bilmekaniker? Ja, jag kommer att gå och lämna in den. Och åka dit och besikta löskuken. Ja. Ja. Då är det en starkare motor på då, som behövs egentligen. Egentligen behövs en mycket bättre, dyrare. Starkare arm. Man, köp en slagborr. Starkare arm. En slagborrmaskin måste ju vara fantastiskt det, i det syftet. Ja. Ja. Vad är, alltså, hur ser den ut då? Den är stor den. En helt. Ja, han står och älskar stora saker så. Men alltså, kolla. Men det är ju bättre om du kan komma på ett sätt att... Jag tänkte, vad gör du? Nej, och ta av... Vad heter det? Skydde på en hilti. Ja. Tigersåg. Ja, precis. De ja, det har du kört. Det har du pratat mycket. De matar rätt bra. Åh, jävlar. Det där är en... Och där är bra size på dildon. Vi kollar nu då för er som lyssnar på botten. Jag kollar hur mitt smink ser ut, ja. Ja, det kanske är. Jag kanske spolar fram lite. Och jävlar, här händer det grejer. Ja, såg ni vad glad jag såg ut i början? Händer det grejer? Ska du se eller? Nej, det är nu då. Ja, jag kan hålla in. Ja. Men då kollar vi alltså på en film nu. Och fuck machine, och där går den där store in. Ja. Men det är ju som att du håller i din egen peck, Björn, typ. Ja, man måste hålla in för att han blir åker ner ut. Nej, vad fan. Ah. Och där... Nu ska vi köra gången. Det är fan inte stor som benet på dig. Hör ni ju det? Jävla väsen på den där. Vad säger grannar om det är väsen? Det är ingenting. Ärligt talat, du åker i radiostyrd bil där uppe igen. Ja. Bilbanan. Men drängen sa någonting här om att ni hade bytt genre. Vad menar... Jag menar mer, hur känns det för dig när vi sitter och tittar på när du precis får den... Är inte det konstigt? Nej. Nej. Men du, saken är, snart går den i sönder här på videon. Jag tror han är i videon eller så. Ja. Och vi skiter i det. Vi bara ja, alltså, det finns inget i sexväg som jag tycker är pinsamt. Tror jag inte. Oh, nej, det. Finns det någonting du tycker är pinsamt? Den är ju snabb då. I sex. Det är som 5 minuter. Ja, och rid. Jag tänkte precis på det här, 5 minuter. Jag tycker jag är dålig på det. Åh, jävla vilket klipp det var. Ja. Ser du han Björn för helg? Hör ni? Ja, där. Sätt den bredvid mikrofonen så lyssnarna hör. Han går i sönder snart. Jävla man går. Nu snart. Förstår ni vad man kan komma?
Jävlar vad klipp det var den där. Nu gick han sönder. Kan jag förstå att han gick sönder då? Han gick sönder. Oh, rolig. Han skar. Ja, jag bryter ihop i videon. Alltså, nu säger. Fan. Nej. Det var roligt. Det var roligt. Har ni fått någon respons ifrån avsnittet som vi spelade in med er? Ja, väldigt mycket. Vad säger folk då? Och sen så har vi gjort mycket, jag har gjort mycket reklam förut. Ja. Men alltså, all älskar det. Det är bra. Men det är ju för att ni är ju som ni är. Ni drar ju inte på er en roll när ni kommer hit precis. Nej. Utan ni är ju precis som ni är. Ja. Och folk tycker att det är lite roligt när du kan säga, fett öl. Saker som du säger när Björn drar storsläggan i dig. Ja. Det är ju... Jag skulle nog vilja säga att många kollar nog på filmerna för ert prat också. Ja, det tror jag också. För det är så här, fan, de där är sig själva verkligen och skiter i. Precis, och det som liksom folk säger, ni ska bättre kvalitet, ni ska sluta prata, ni ska prata engelska. Nej, nej, nej. Det här är liksom, det är vi. Ja. Vi gör det här för att det är kul. Det är törligt att säga, fuck in the pisshole, typ. Ja. Det går ju inte. Jag började kissa nästan. Ja, det var det jag tänkte på. Men att ni har byggt genre. Ja. Det här vill vi verkligen höra mer om. Mm, det är alltså en, vad heter det? Fetisch. Ja, så många, alltså halva befolkningen tänder på, tänker jag. Vad pratar vi om nu? Pissing. Ja, att jag började kiss. Kissa ner dig, va? Ja, ja. Vi åker ut till public ställe och så kissar jag. Och jag har sett dem. Det gör du. Men vad får du ut av det? Jag blir kåt ut av det. Okay. Och blir mindre pissnödig. Ja, precis. Jag har inte pissat det längre. Precis. Jag har sett någon när du pissar ner dig och sen så går du hem hit. Ja, ja, fast, mitt i vintern. Ja. Fast det här klipper man ju sen. Ja. Ja, ja, såklart. Men det är alltså gör många som tänder på det. Är det verkligen så vanligt? En sak till som är vanlig fetisch, det är att strumpbyxor, nylonstrumpbyxor vill de ha av mig. Använda typ. Ja. När ni har knullat. Ja. Vad säljer du på? Du kanske inte ens säljer, men vi ponerar att du skulle göra. Vad skulle du kränga på nylonstrumpbyxor som du haft på dig när ni har knullat? 500? 1000 lapp? Jag ser så mycket jag kan få ut. Om det skulle vara på trosor. Trosor så skulle det nog vara 700. 700 för ett par trosor med lite vardagsgeggi. Ja, fast grejen är, folk vill ju att om de köper trosor så vill de att det ska lukta fett. Men jag är rätt luktfri. Ja. Så att, då får du ha det ett par dagar då. Du får pessa i dem först då. Ja, jag får göra det. Men är det någon som har köpt trosor? Det är en som vill. Men alltså, det säger arker inte. Men han vill inte ha kalsonger då, för det kan jag igen. Ja, det är mina. Och så har du sett farter han i. Jag tar du slänger bort dina gratis, du. Ja. Ligger ju hela motionscentralen full i bedans kalsonger. Och äter upp potatis och skutfärger där, så har ni massvis med kalsonger. Jag säger, jag ser särskilt på trosor, tar jag din kalsonger och skickar iväg. Ja. Ja, ja, det är inget problem. Delar ni på det? Jag tar 10%. Men om du har en köpare, vad ger han för ett par trosor då? Helst, det är ju så här att när du köper trosor så vill du mötas upp. Mm. Det är det som är problemet. Ja, det är för att träffa dig in person. Ja, precis. Och det är ju folk som bor i Göteborg, Stockholm och grejer. Så det blir lite svårt. Ja, och sen är man ju jävligt utsatt då också. Ja. Man vet inte vad det är för typ. Exakt. Jag skulle aldrig själv, aldrig. Nej, vad det är för typ. Han vill köpa trosor och komma hämta dem från Göteborg. Det är rätt säkert vad det är för typ. Han är för typ. Ja. Det är många mil för det par trosor där. Ja, precis. När de nedpesade så kan det vara värt att åka. Men det hade du gjort det nu? Nej, men det är klart jag inte hade. Nej, man. Nej. Eller? Men det finns folk som vill köpa kiss. I burk? Piss. Ja. Ja. Burkpiss. Mm. Piss på burk? Ja. Vad tar du för 33 centiliter urin? Jag har faktiskt inte sagt någonting, för jag har inte lagt ner mig så mycket det där. Ja. Men det är ändå en ganska stor genre. För ni höll inte på pisse sist ni var med för 2 år sedan. Nej. Jag tänker, vart är ni om 2 år nu? Då är ni vid skiten. Nej. Ni sa att det inte skulle vara skit. Men ni sa att kanske det är någon sån här golden shower. Jag blir ju tand liksom på när Björn pissar på mig.
Så att, men hur tänd blir du av att pissa på henne? Du står där och drar i pecken och tittar i pissvecke. Och det är jävligt svårt att pissa med ultrastånd, så han får ju inte vara för hård. Nej, precis. Ultrastånd. Nej, det går ju inte. Pissar hörde väggen. Nej, men alltså, pissar du på henne då när ni ligger? Nej, i duschen. Eller är det i duschen? I duschen. Ja, jag tänkte att jag pissar på honom i sängen liksom. Nej, vad tror du, Emma Spira? Ja. Han har höga tankar om oss. Ja. Nej, men i duschen köper jag. Det är väl inget konstigt om man vill pissa lite. Nej. Det är bara pissa där. Ja. Pissar. Det var folk som ville ha det. Dricker ni mycket vatten innan så är det utspätt, eller ska det vara morgonpissen? Det är en viktig fråga. Jag dricker mycket vatten. Men att pissa, det hinns inte, för att jag måste gå ut med hundra och det är kalabalik på morgonen och sådär. Så här kalaspuffepiss. Men det luktar kalaspuffer. Hur gör du det? Men hur vet du det? Jag tror alla har den pissen ibland. Va? Ja, men vi diskuterar det här i studion. Vi kallar det för kalaspuffepiss. Ja. Men är det inte för man dricker mycket kaffe då? Nej. Jag vet inte. Det kanske är när man är uttorkad eller någonting. Jag har ingen aning. Det är oftast när det är gult. För mig i alla fall. Ja, det är det för mig också. Ja, exakt. Ja. Och så luktar det Jag trodde bara var mitt som gjorde det här. I och med att diabetesen, när jag blir hög blodsocker, så kommer det ut socker i pisse. Och jag trodde att det var därför. Ja, men det är socker. Ja. Det är därför det luktar kalaspuffar. Det är bara socker. Kalaspussipiss. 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 Ja. Ja, men vad har hänt mer då under de här 2 åren? Förutom att du har börjat pissa på det lite. Har du varit mer public? Jag kan säga har du så fått här. Har du fått något creepy erbjudande av något fan någonstans som bara du, jag ger dig jag hade ett, cash? Jag hade ett, alltså ett görstort fan. Jag väntar, det är bumma man skrattar som fan. Och jag hade ett jättestort fan, hade jag. Det är hans bil och han tar kort med. Ja, just det. Ja. Som har regnummer. Ja. Ja. Och tydligen så har han gått och trott att vi ska bli ett par eller någonting. Så han har blockerat mitt nummer och jag ringer inte ens han. Åh fan. Ja. Men vem går och tror liksom att jag träffar dig med pojkvännen, jag ska bli upp med det. Ja, man kanske tänkte att för dig spelar det ingen roll att ha 2 karer. Nej. Det finns ju de som lever öppet så. Ja. Det spelar ingen roll. De kärna det fruntimmer knullarna någon. Men han var inte så himla vacker. Nej. Men när vi, när vi snackade sist så skulle du starta någonting. Har du gjort det än? Ja, men ska jag ta dem en sak? Onlyfans. Skratt inte. Ja. Jag vet inte hur man postar upp en bild. Jag heter det inte. Vart då? Borde det inte vara typ som Instagram? Jo, men jag heter det inte. Alltså, det är skitkrångligt. Men jag har en Onlyfans. Yes, yes. Men så svårt kan det inte vara. Det borde ju stå. Ja, men ett litet plus. Hur gör du på din OnlyFans, Peter? Ja. Jag kör oftast video, ja. Har du OnlyFans? Ja, herregud. Har du? Kroppen har inte kommit gratis. Absolut. Ja, nej, det är klart jag inte har, herregud. Men vi kan ju kolla på det sen. Jag har ingen, alltså. Vi kan kolla, vi kan se om vi kan... Ja, Birra hjälper dig. Hjälper dig pausen sen. Birra är sociala medier-gurun här, så att han löser det. Nej, men så svårt kan det inte vara. Nej. Men jag vet också, när vi spelade in sist så var vi inne och snackade mycket på hur mycket pengar ni tjänar på det här. Har det blivit någon skillnad under de här 2 åren? Det måste ha blivit skillnad. För det verkar som att det ändå finns ändå många sätt för er att göra pengarna på. Pandemin kanske var bra där. Ja. Grejen är att jag har gått och blivit lite sambofet. Så vi, därför vi inte har lagt upp så mycket. Ah. Bumme bara skrattar. Ja. Det är flin är det. Ja, det är sån här cheese dip. Det är dansfel. Kysdippen. Det är gött det. Ja. Vet ni vad jag menar? Jajamän. Åh, med jävla peno. Det var fint. Nej, nu vill jag ha en. Banderos. Ja. Nu vill jag ha en, menar du? Nej, kysdippen. Nej, du, kysdippen. Ja. Nu vill jag ha en. Menar du den där Santa Maria? Ja. Ja. Det finns även banderos och den är ännu godare. Åh, vad god han är. Gött med ost. Jag har sådana cheese dippers, vad de heter, med typ en liten ost. Brytpinne. Ja, exakt. Och så tar du nacho chips. Skitgött. Ostsmak. Det slår ut på typ 10 minuter.
10 minuter. Ja, det var fan lång tid det. Ja, jag skulle säga 2. En minut. Ja. Ja, men alltså det är ju en så. Men på, den det är typ först, 6 stycken i bara. Den först tugga smakar spyr tycker jag. Vad sa du? Ja, det kan jag hålla med om. Ja, men en sån liten. Ja, sen blir man van. Ja. Och så är det typ 6 som man tar en rava ungefär. Ja. Och då får du han gillar det. Han minner en sån här taco. Du kör aldrig det. Santa Maria så finns det typ avokado och grejer. Jaha. Nej. Ingen rav på dig? Det är jag som förtjat. Ingen liten minidildo? Inga fingrar? Ingenting? Ingenting. Ja, vad fan. Iba då? Nu hängde inte jag med här. Rav hör du? Ja, han är ingenting. Aha. Björn är ingenting för... Ja, den ja. Björn är ingenting för analsex. Alltså? Men jag är det. Ja. Hur kompromissar ni då? Maskin. Ja. Maskinen? Jag kan ju klara mig ett öttat liksom. Du får alltså, ställa kan upp du eller kan du inte? Jag kan. Du kan, ja. Yes. Men annars får du ställa upp då ibland. Nej, jag, jo, du ställer upp ibland. Ja. Men, vems arsle pratar vi om? Mitt! Ja. Ja, okay. Mitt! Inte Björns! Du menar, exakt. Björn var tydlig med att nej, inte ens en finger kommer in där. Nej, men vi satt och diskuterade sin stippis, så jag hörde inte riktigt. Jag tänkte, jag skulle aldrig kunna knulla Björn med en strap-on. Tänkte Björn stå och svara. Det hade jag kunnat gjort. Nej. Ja, ja, det hade jag skit i. Vadå, det spelar väl ingen roll? På en kar? Ja, lätt. Spelar ingen som helst roll. Är det sant? Ja, vadå? Så men det är inte min peck som är där. Nej. Specken, nej. Säger Högfärs. Om det är någon, så säger du. Om du skulle säga till mig seriöst, Peter. Ja. Kan inte du dra på en strap-on och knulla mig i röven? Så hade jag inte sagt nej, vad äcklig du är. Utan jag hade sagt ja, det kan jag. För att du vet att han inte skulle göra det. Jag hade gjort det direkt. Danne, för att du vet att han inte skulle göra det. Ja. Hade någon kommit med den frågan till mig så hade jag sagt du bänskap med personen och sagt du behöver ju hjälp, du, vi är men kompisar. Liksom. Skulle Kjell Gunnar, 77 år, som har lyssnat på den här podden, höra av sig till mig och säga jag kanske kommer, drängen, jag kan kanske kommer snart. Han och Peter på fett. Ja. Vill han på dig? Ja. Men skulle du ut på en fram? Skratt med det där. Men måste det vara på en polare eller kan det vara en främmande man? Nej. Någon jag känner såklart. Ja. Det börjar få bli för gött. Men om en främmande man gav dig pengar för det dansk. En 5 lax. Ja. Är det sant? Ja, 5 lax. Ja, det är ändå... Ja, det är 5 lax. Fast ja. Så länge jag inte behöver vara där med min peck så är jag ju nöjd. Mm. Exakt. Ja. Det är typ samma, då skulle du gärna bara kunna ta en dildo då och pulla någon i röven. Ja, eller hur? En kompis. Nej, det är mer det här alfabeteendet jag är ute efter. Att jag står och frustar över. Och det är fruktansvärt manligt att dra på sig en strap-on. Ja, eller hur? Eller hur? Alfa kommer på nu. Ja, det är väldigt. Jag håller med. Jag kanske inte. Nej, men, jo, jag fattar vad du menar. Du menar ju att ja, men han du blir ju liksom herren på täppan där. Ja, men hans bild av en alfa är att ta på sig en strap-on. Och är det så viktigt att vara alfa? Nej, det var vad ni sa. Men är det så viktigt att vara alfa? Alltid. Alltid? Ja, jag är beta hemma. Alltså. Är det status? Jag är beta hemma. Ja, jag med. Ja. Ja. Jag har inget att säga till om hemma. No fucking way. Är det så? Jo då. Det är gött. Säger hon hoppa så säger jag hur högt. Ja. Säger hon att jag har ont i huvudet i 3 månader på sträck här nu. Då är det bara för mig att... Så är det. Ja. Va? Ja, lätt. Alltså, jag har inget att säga till om. Du har det gött. Ja, mejen. Han behöver inte ta ansvar för någonting. Hon sköter allt. Du har ju sagt att du gillar det, va? Nej, men mig spelar det. Jag menar, Nordkorea, du gillar att det är väldigt... Ja. Det är svart och perfekt. Vitt. Ja. Superenkelt. Perfektikum. Mm. Ja. Perfa. Bullfett. Bullfett, ja. Ja, men det var det första, det var det första jag sa när du kom in. Har du gjort tuttarna igen? För nej. De såg så jävla gigantiska ut. Älskar den. Ja, det är mö, brön. Ja, det där är mö, hylla. Björn vill inte bröstknulla mig, för då säger han att hans kuk ser sig liten ut. Ja, men vadå? Nej, men det är väl... Fan, det är väl inget konstigt med det? Nej. Det är pattknull. Men ni sa här att jag hade knullat 5 gånger idag. Mm, men han vill inte sprut, för han vill vänta tills ikväll så han kan spruta på ansikt. Det var det jag sa i pausen här. Ja. För du var lite så här, vi har inte lagt upp mycket på länge nu. För jag tycker att jag har ätit för mycket cheese dip. Ja. För jag är lite käbbig. Grabbar bryr sig om ett ansikte, bröst,
Rav och fetthörd. Det är en, de skiter i om du har lite mullig. Om du är lite man mullig. Skiter i typ som man har smink på sig. Ja, det skiter för Georg. Så länge du tar till ansiktet. Alltså det jag gör när vi spelar in film och jag kommer. Ja. Jag ligger inte och tänker så här. Och nu ska jag se perfekt ut. Så länge du tar till ansiktet. Det ska vara liksom så i verkligheten. Förstår du vad jag menar? Ja, absolut. Så det är real deal. Det ska inte vara fejkat. Nej, som så här porrfilmer som är. Titta på vad snygg jag mer. Ja, utan då är det mer bättre att bara pet mig i fetthörde, fista mig, spräck mig. Det gör ont när du spräcker mig. Hur, alltså jag älskar att bli spräckt. Ja, men hur, det är för mig magiskt att höra på ett sätt. Men sen, samtidigt tänker jag, när du spricker. Ja, exakt. Hypokondriken i mig tänker, det måste vara lättare att få svampinfektion till exempel efteråt. Tror du? Men jag använder aldrig trosor. Jag klarar mig. Ja. Vadå, ska du få mindre svamp om du inte har trosor? Ja, men det luftas ju. Det blir... Svamp kommer oftast när det är instängt eller fuktigt. Eller för vältvättat. Mm. För det är lyssnare som inte förstår. Ja, du kan tvätta det till svamp. Du tvättar det så rent att det finns inte det naturliga sekretet i slidan hos kvinnan. Lyssna nu på Dr. Daniel. Då kommer det en nyttig svamp. Ja, och då kan det bli att det lätt fastnar bakterier, vilket gör en svampinfektion. Hur mycket hypokondriker är du egentligen, undrar jag? Ja, men inte jättemycket, men är det någonting jag kan så är de knullig. Ja, men ser du, alltså han, är du porrskadad, Danny? Nej, inte som Birra. Det är Björn. Ja, nej det är jag inte. Men du har en hel del preferenser i alla fall. Ja. Ja. Jag är ju 40. Ja. Är du 40? 41 snart. Det trodde jag inte. Nej, eller hur? Hur gammal trodde du han var? Hunke va? 28, 29. Ja. Så vad jag. Fäskar jag för nu? Ja, det är bra. Jag kan filma er sen när ni ska knulliga. Det är inga problem. Vi bor ju på samma ort. Vad säger Marie då? Nej, hon skulle nog vilja vara med, tror jag, skratta. Och, men hon och, är så jävla skön. Ja, hon skiter i sånt. Du har världens bästa tjej. Är ni gift? Ja. Vi gifte oss i Las Vegas. Nej, nu man kan inte köra taco kväll med där som Britney Spears gifte. Nej, vi gifte oss i Little Neon Chapel i gamla Las Vegas. Var det Elvis? Ja, fast han var dvärg. Nej, jo. Elvis fast han var dvärg. Ja, jag fick ju känna mig lång för första gången i mitt liv. Det var ju stengött det. Han var från, en dvärg från Grekland. Ja, just det. Vad heter han? Deimos. Just det, Deimos. Vi har fått en fråga här från Chris. Mm. Vem, det här är till dig Jessica. Mm. Vem i podden skulle Jessica helst om hon måste bli pillad av i murran? Oh. Vem frågade? Ja, men allihop. Chris. Allihop. Allihop samtidigt. Ja. Ja, det är bra. Vi tar allihop. Vi tar det. Ja. Men sådana frågor kan man egentligen inte riktigt ställa. För jag och Birra som har varit hemma hos er. Mm. Vet att det finns svartsjuka. Vilket många inte kan tro att det finns. Alltså, trekanterna som aldrig kommer hand. Nej, men hur många tror du sitter och fantiserar om det då? Ja, det får du gärna göra. Det är sjukt många tror jag. Men alltså, trekant tycker jag är till liksom dödsdöm förhållandet. Ja. Swinging? Alltså, ja, nej. Par, alltså, skulle jag se Björn knulla en annan tjej, hon skulle dö. Men skulle du kunna knulla Björn bredvid ett annat par som har sex i samma rum? Men det har jag gjort många gånger när jag var ung. Ja, men Björn då? Nej. Det är okej för dig att hon hivar ut höna och fetthörde och ravhörde på Pornhub. Det är jag inte korten. Ja. Men då är det exakt, det blir skillnad. Det är du ändå med och du gör ju det. Alltså. Ja. Hon skulle aldrig göra något utan mig. Så pass smart är hon. Hon inte sticker iväg själv. Vi har en till fråga här. Ja. Vad är godast? En riktigt törr peck så det skaver gött eller en rejäl näve i prutten? Alltså, ja. Vad är det för fråga? Det är Chris som sitter och gör det. Så slår han extra hårt nu. Ja, men Chris ställde ju åtminstone frågor. Det är ju bra. Ja, det är bra. Jag säger ett. Det du sa först. Törrpecken. En törrpeck. Ja, men, för då spricker men vad är det som är så skönt med att spricka? Ja, alltså, vad menar du med att spricka? Alltså, fettar du spricker ju lite. Förstår du? Den sträcker ut om det inte är... Sprätsat. Ja. Eller blött. Eller tört. Jaha, okej. Okay. Och det är jävligt gött för att... Du bara tvingar in en stor törr dildo då? Ja, liksom det är fel på något vis.
Och samtidigt är det förnedrande. Så det gör man tand. Ja, för det gillar du att bli förnedrad. Ja. Och Björn gillar att ha kommandot att kunna förnedra också. Jag skulle aldrig kunna domdera eller vara dominant, för jag skulle bli full i skratt. Desto mer så jag får liksom ligga och slå på när han ska förnedra mig. Liksom, nu får du säga värre saker. Kommer du ihåg när vi badar nu? Kommer du ihåg när vi badar i somras? Mm. Det är kul. Då sov jag jävligt hårt, va? Ja. Mm. Ja, men alltså, nu har jag ju förutfrågan givetvis direkt här. Mm. När ni träffar varann så träffar ni varann, berättar ni i avsnitt 4. Mm. Genom en gemensam polare typ, och så började ni ligga. Fast ni ville egentligen inte ligga, men ni låg ändå ish, så. No. I början var du mot bumbum. Men slöm och kall med hora och luder. I början? Eller är det någonting som växte fram för att ni har blivit säkra i varann? Hur var? Kommer ni ihåg det? För jag tror så här. Många personer har en liten sexuell fantasi om att det ska vara lite rough ibland. Eller det ska vara lite så. Men om en kille har den mot en tjej innan man verkligen känner varann, då är man fucked up. Ja. Då är du körd. Mm. Säger du en jävla hora till någon som du knullar med på one night stand, så kommer du få stryk. Inte jag. Nej, men tvärtom. Säger tjejen, kalla mig för hora, att jag är en liten slyna när du knullar med. Men kan man då tänka vara hora och slyna? Nej, men om hon säger kalla mig för det. Jaha. Första gången som två personer har sex med varandra. Då är det nästan accepterbart. Vad tycker ni om det? Är det skillnad på folk och folk? Alltså, ja, jag vet inte vad jag ska säga. Ja. Hur var det för er i början då? Var du lika frispråkig som du är nu direkt? Eller var det något som växte fram? Jag tycker det var direkt. Ganska direkt. Och det var då du föll som en fura. Och alltså, tänkte andra att gången den här släpper jag inte nu. Nej, för den här kan nog testa allt då. Men han sa det här en dag och natt. Ja, han har följt för mig och det gör han inte lätt. Så då började jag gå. Hur länge har ni varit tillsammans då? 6 år. Det, när vi passerar 7 år så är det mitt längst rörande. Så jag vill gifta mig också då. Ah. Är något ni planerar? Är ni gifta nu? Nej. Hon sa ju att hon ville. Är det något ni planerar? Ja, jag skulle vilja nu få bättre pengar. Hur är drömbröllopet då? För mig är det typ att gifta sig i skogen med fullt ljuslingar. Ha liksom sitt på höbaler och så väldigt lantligt. Fast jag ska ha 2 klänningar. En sån här stor prinsessklänning. Och en som är kort här fram. Det bak. Ja. Då kommer det nätstrumpbyxor och luderstövlar. Har en fråga här till båda. Från Chris. Mm. Vilken känsla får ni i kroppen och i huvudet efter ni publicerat video på er när ni har könsligt umgänge? Hur känner ni liksom efter när ni har, när man har lagt släppt en video? Ja, precis. Men känner man ens något? Ja, det säger jag också. Känner vi någonting när vi släpper ett poddavsnitt? Om man har sagt något dumt, ja. Då kan det bli så här, fuck också. Alltså, vi brukar ju oftast bara gå vidare till nästa. Man säger så här då. Där man känner är att, vad bra när vi har lagt upp en film. Ja. Mm. Men... Men sitter ni typ och tittar på visningarna liksom? Och... Nej. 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 Vi bryr ju inte så mycket om det liksom. Nej. Nej. Jag kollar in på min egen film. Här. Men vad många visningar har ni nu då? Vet du det? Sist hade du jävla koll. Mille var det då, va? Nu över 2 miljoner. 2,3. Ja. Det är bra. Ge dem en applåd för det. Ja. Oh, fel knapp. Över 2 miljoner människor världen över har sett Björn Bumbums Jag döder dig med kuken och Jessica Jess fettör. Alltså bara gå och kolla så mycket. Ja, det är varmt där, men det var det. Ruttvarmt där. Jag tycker inte det är så varmt, ja. Det är behagligt. Det är för att linna det. Vi har långa... Ja, första så kommer det upp på 206 000 views. 88. 324. Tryck bara på användarnamnet så kommer det in på... Vart då? Uppladdningsnamnet. Ah. Den aning. Det borde vara som typ TikTok, jo, tänker jag, eller? Man kan se. Vet ni vad som är mest populärt nu inom porren? Som ligger på listan nummer 1?
tecknad porr. Hentai. Heter det det? Ja. Det är jävligt populärt. Mm. Hentai. Hentai är väl bara om det är den här typ japanska animationsstilen. Manga grejen, ja. Det är manga. Ja. Är det stort? Ja. Fortfarande. Men jag kan tycka faktiskt att så här manga tjejer i serier är snygg. Ja, men de gör dem ju lite sexiga. Ja, liksom ja. Stor bröst och liksom... Men ni kollar inte på eran egen... Eller du gör inte? Nej, inte jag aldrig. Gör du inte det? Nej, ibland kan jag göra. Ja, vi sitter och runkar och tänker tillbaka. Jag kan göra det när Norge och jobbar. Ja. Ja, han har ju börjat jobba i Norge. Hur klarar ni det sexuellt? Är det med FaceTime onani? Ja. Jag håller med. Nej, vi har haft FaceTime en gång och du spröt. Mm. Men det gick så fort, han var bakis. Ja, man var kåt. Ja. Det blir inte konstigt. Men vad tittar ni på då? Tittar ni på pornografi själva? Vi har väl gjort det då och då så här. Eller är ni mättade av att ni pysslar med det själv? Man blir ju det på sitt sätt. Och det jag blir tam på är att se mig. Så där, för liksom, vill jag kolla på porr så kollar jag på mig själv. Ja, då kollar du sälla på porr då? Ja. Ja, jävlar. Känner ni något annat par som gör samma sak? Nej, inte vad jag kommer på nu. Men det är väldigt många som frågar liksom, hur gör ni för att komma in där på Pornhub och liksom och så får jag även frågor typ om bolag. Och det är liksom nej. Vad menar du bolag? Om man är företag. Ja. Ja, om du har bolag. Nej, jag blir erbjuden och tillhör. Ja. Jaha. Låtsas att det är bra då. Ja. Låtsas att det är bra. Mm. Ja, men alltså folk som vill köpa era rättigheter typ. Ja. Ja. Och jag känner liksom så här, nej. Låt det vara som det är. För att liksom våran Pornhub är vi. Och det är liksom, vi har gjort det som det ska vara. Roligt. Mm. Lite smala sussi. Ja. Smala sussi på dig. Läs att du är 16. Ja, just det. Den vi vill inte göra den scenen. Alltså? Ja, fast den vi bestämde eller någonting. Det är lite roligt. Och sen nu på senare tid har jag bara fått kontakt. Jag har ju börjat dans på Pornhub. Ja. Jag älskar det. Ja. Live eller? Ja, är det live då? Nej, jag dansar liksom, lägger upp så som man lägger upp filmer. Så jag är erbjuden att jobba på Vandas strippklubb. Men det, grejen är det att jag vill inte ge någon annan en lapdance, det där. Ja. Men alltså, jag tycker stripper är så otroligt sexy och snygg. Kvinnokroppen är så jävla sexy. Så. Men det var vad du berättade i avsnitt 4 också, att det var ju en av dina fantasier när du var liten. Att du ville på Cinderella. Ja, på Cinderella. Men Cinderella har ju inga stripper. Nej. Du måste blanda ihop den. Nej, men alltså, eller så vill hon införa det. Hon vill bli den första. Ja, jag vet inte vad jag tänkt. Jag vill bli strippa på stadsbössen. Varför just Cinderella? Jag vet inte. Jag trodde liksom att all som är desperat åker dit och kollar på stripper. Torsk på Tallinn, Cinderella. Men är det typ folk som vill ha custom-grejer också? Liksom? Ja, det beställer de. Det gör, folk gör det alltså? Ja. Det gör det. Men jag vet inte vad det är med Pornhub. Jag vet inte vad det är med Pornhub. För den sidan är trasig. Ja, det är med fanklubben. Och där har varit fucked up i nästan ett år, halvår. Nej, ett och ett halvt. Och vi har skrivit till Pornhub allt. Men... Jo, jag har fått svar. Men jag vet inte. Det är inte något riktigt svar heller. Bara luddigt. Ja, det är som att det är en robotsvar. Därför borde ni verkligen försöka fixa det här med OnlyFans. Ja, för där kan ni ju ta betalt för prenumeration så att folk betalar varje månad. Plus att ni kan lägga ut content som de får låsa upp med pengar. Liksom. Ja. Men skattar man här då? Jag har faktiskt ingen aning. Jag för tror... det här som fan man inte gör. Ja, men det är en sida som man får skatt själv. Jag vet inte. Ja, skitsam. Där lär ni kunna tjäna lite. Liksom. Ja. Men på något sätt kommer vi vara tvungna att redovisa den inkomsten också såklart. Ja. Om det... Ja. Då. Hur det funkar, ingen aning om. Men jag ska försöka köra igång med det. Ja, vad jag fattar det som så är det många som gör ordentliga pengar på... Det,
Det har jag också hört. Jag har hört att det är många tjejer som gör ordentligt med pengar med fotvideos. Ja. Vadå, är det typ cam eller vadå? Nej, hur fotar sina fötter. Ja, det finns ju någon som heter Feet Finder. Jag har sett dem och intervjuer eller filmar typ brudar. Eller typ att du stapper foten i typ en muffins så att det kommer de alla tonerna så här. Det är säkert alltså folk betalar sjuka pengar för. De flesta strumpbyxemodeller, Peter, är män. Alltså jag vill inte veta hur du vet det här, men jag tror det ändå. Jag skojar på hon så... Ja. Nej, men män har oftast smalare modellben. Så det är oftast manliga ben. Vadå smalare ben? Ja, men på strumpbyxförpackningen så är det bild på ett par ben i ett par strumpbyxor. Ja. Det är oftast män som är de modellerna. Är det? Japp. Men vart gör det av? Drar du i baken eller? Kuken. Ja, alltså, Fast jag är mest imponerad att folk betalar för att de ska trampa på en muffin, ja. Det är ju ja, helt men alltså, det beror inte på vad det är. Det kan vara liksom att det bara visar fötterna. Liksom de sitter så här och skubbar fötterna eller bara. Folk gillar fötter. Ja, det är ju sjukt. Men det är ju... min fötter, alltså skulle ni se min fötter? Alltså, ni skulle fly. Är det skräckfötter? Ja. Ta upp foten. Ja. Få se foten. Du är en skräckfot. Ja, se alltså jag har fina fötter. Ja, jag kommer vara ärlig. Jag kommer säga att det är en ful fot om det är en ful fot nu. Jag gillar inte fötter. Det är fjärt mot dra. Men en muffin, jag fattar inte. Det är helt sjukt det. Nu får du lukta mellan min tånen nu. Skulle du kunna betala den mellan tånen? Skulle du kunna betala någon för att trampa på en muffin? Nej. Titta! Åh jävlar i helvete. Sa jag ful fötter? Alltså... Du borde ju gå och fixa dina naglar till att börja med. Jag vet. Men du kan inte filma dem. Det är klart han kan. Vad gör du på med den? Få se den foten igen. Vänta. Ja, vi har en fråga till Birra här också. Tror ni att Birra skulle få många views på Pornhub om han lägger upp sexiga videos på sig själv? 100% att han skulle få. Han skulle slå rekord så. Jag känner fotsvetten hit nu. Gör du? Ja. Men vet du vad jag kan göra? Jag kan se ligga så kolla här, den petar mellan tonerna. Det luktar så äckligt, vill ni lukta? Nej! Du luktar ju på allt! Nej! Jo! Titta här, kolla, sitter du och luktar nu? Nej! Det luktar så lite äckligt. Ja, men det där är ingen konstighet, för jag vet folk som gör så som har tagit hål i öronen. Som inte kan låta bli när de har känner det så här. Kan du inte få dra fingret i din mustasch nu, Peter? Eller petar sig och rövhör det. Det är ju som gips. Det är också om man luktar ner i gipset. Ja. Det går inte att sluta. Nej, det är den där äckorna. Vadå för gips? Om du har gipsat dig så blir du instängt och luktar ret. Ja. Men man går ju Men alltså det är en roll. Ja. Fortsätt. Du borde ju skaffa dig ett fotbad till att börja med. Och börja fila dina fötter. Sen får du ju för fan slipa ner dina naglar. Det var ju så här Men hur släpper man ner dem då? Med en sån här slipfil. Ja, det skulle ju som du hade något under nageln. Ja, men den är ju så här tjock nagel. Är det ett nagel sånt då? Ja, det kan också vara. Men har en, borde en pjörn bli smittad? Men ser du, nej, men ser du under foten så har du för mycket hud. Du måste slipa. Ja. Ha fötter i varmt bad en timme med havssalt. Och sen så tar du fram en fotfil och så börjar du fila fötterna. Men jag brukar göra det, men grejen är att jag går bara fota så jävla mycket. Så att det är säkert du Björn? Oh, men. Så. Det är jag som tar över. Ja. Det är bara att lägga till en grej på det här OnlyFans-grejen. När ni väl har fixat det där så att det funkar... Det är viktigt att ni promotar det mycket. Liksom. Att ni, hela tiden slänger ut OnlyFans så att folk vet det. Så att ni, precis. Ja. Jag vill verkligen satsa på OnlyFans. Det är, liksom, det är bara det jag måste lära mig, säger jag. Jag måste vara den mest otäckningaste i hela världen. Jag typ jämt lärt mig snap. Inte hemskt. Det har ju funnits typ 10 år nu. Ja, det är många år nu. Så sitter så här, vad betyder den lila snappen? Vad betyder den röd? Ja. Såg du tårar, Peter? Nej. Kan du inte bara komma runt och titta? Jag gillar inte fötter. Ja, men du måste... Jo, kom och kolla. Men kan du inte bara gå runt till Peter? Jag är noll imponerad. Ja, fotbad. Men böj ner stortån där. Fotbad. Den där stortån, den är tjock den. Grus och nagel. Om du trampar på en muffin så får du säkert betalt, det tror jag. Är det ingen som vill släck på dig? Det är bra. Men... Den är ju svart på ovansidan. Det ser ut som att han är på väg att trilla av.
Nej, det är smuts eller något. De har gått barfota ute. Ah. Ja, och... Ja. Ja. Ah, ja. Nej! Nej! Nej. Jo. Ja, nej, fotfilmer kanske inte är något som säljer då. Nej. Nej. Jag blev ju, och han såg... Det var en som ville ha en fotfilm. Och när han såg min fötter så... Nej. Han betalade för att inte se dem. Precis. Bara gröna strumpor på sig när man knullar för att ha som green screen klipper bort dem. Jag ska fila dina fötter. Green screen att tåra. Jag har inte underlivssvamp, men jag har fotsvamp. Ja. Kan pojke få svamp i underlivet? Ja. Ja. Det... Ja, ja. Oh, ja, det har jag haft många gånger. Asså. Det är därför jag kan så mycket om sådär. Jaha. Mm. Han är... Och det beror inte bara att jag är dålig på att tvätta kuken. Nej, ska jag säga. Men det beror ju på liksom fuktighet och... Ja. Han har stor pung. Det blir med, det blir mer svett. Ja, det har en rejäl jävla säck. Det har han. Ja, ja. Ja, ja. Så det blir du får tömmen. Nej, men alltså det är inte att han inte är tömd. Han vill tömma sig där för den är stor. Ja, men det är en stor säck alltså. Ja, ja, den är imponerande. Men hur är det att gå runt med en, som du Björn, ja, en stor kuk och stor ballkulor? Heter det ballkulor? Det heter nog pung. Ja, pung. Ballkulor. Ballkulor säger vi högfärs. Men känns det liksom, känns det konstigt om man går? Nej. Den när typ man cyklar ju, och grejer då? Ja, den typ det... ligger ju stadigt i kalsongen då. Mm. Ja. Ja, ja. Det är inte så att det är... Ja, det är inte konstigt. Han är rätt van att ha den där då. En sak man provar utan en vecka då och då. En sak som jag älskar, som vi har som regel är, jag älskar att se Björns marastånd. Ja, men du är ju då han var lyckad. Bara titta på honom. Ja, och så ska han stå och dra in på Sia så här. Så han ser kuckrota. Ja, men alltså, det kan jag kan erkänna, det är min fetisch där, och se Björn liksom när han står och drar in. Men vad menar du, runker på sidan? Hur gör han då? Nej, men typ så här. Häng fram en vid så visar hon. Så, ja. Istället för så. Ja, jag fattar. Ja, det är så han syns liksom. Ja. Okej. Okay. Gör du också så för Marie? Nej. Nej. Då skulle hon ge mig en smäll. Ja, vad blir det med nej, det? Nej, varför då? Nej, hon skulle inte uppskatta det. Men du ställer dig och runka. Ja, med mörastånd och den där hängpungen. Ja, ja, nej. Tjena. Har du mörastånd jämt? Varje mörda? Har du morgonstånd jämt hela tiden? Han har det nu. Han fick den när han kom hit. Jag kanske handlar om mörastånd nu. Varenda människa har det. Känner du då, Peter? Jag vaknar inte alltid med det. Inte jag heller. Jag känner på kucken nu. Han är lite halvhår nu. Är han det? Är det rabarbersvaj? Vad är det? Det är när den svajar som en rabarber. Ja. Som manligast. Och då känner den sig cool. Den är ju i form då. Ja, ja, då hade jag kunnat tänka på att gå in i bastun. Men har det inte i morgonstånd jämt då? Nej. Inte jämt, ja. Har inte? Nej. Jo, ofta i alla fall. Men då pular du nog ofta. Är det med knulling hemma, då är det med morgonstånd då. Är det så? Ja, ja, oh ja. Min är stenhård på morgonen. Ja. Det är nästan ont. Ja, du är hur kissar ni då? Men det är då du har som mest tryck in dig på morgonen. Av någon anledning. Bör du pissa med stånden? Sitter du på toa och luktar sig på fötterna samtidigt? Jag brukar ju sitta. Man får liksom ta ett långt kliv. Ja, ja. Och viker ner den så. Ja, ja. Och det brukar ju oftast försvinna när pisset kommer. Ja. Ja, då försvinner det. Men är det så här så att du måste trycka pisset ska komma? Ja. Eller kommer det direkt? Det är så. Ja, man får ju typ, sitta lite så här konstigt på toa. Ja. Man hoppar bak. Stå på pissa med morgonstånd, det går inte. Det är ungefär du inte, som... Du kan göra liksom den här soldaten. Vad är det då? Men du ställer dig liksom... Soldaten! Ja. Lutar sig över så, det går. Men måste säga en sak. För oss tjejer, när vi har kom, då är det skitsvårt att piss. Då får du sitta nötryck. Mm. Så att jag tänker typ att det är nästan lika som när ni är stånd. Ja, ja. Det är likadant när vi kommer också. Ja, det kan inte bara gå PC direkt. Man tänkte vi tjejer som kan komma hur mycket som helst. Ja. Vilken lyx. Ja. Peter kan aldrig komma. Nej. Sluta inte aldrig. Ibland. Han måste kämpa för det då. Ja, det är bra det. Ja. För mö dock. Ibland. Kommer för mö? Nej, får kämpa för mö. Har vi några mer frågor? Jo, det var en som frågade, men jag tror vi tog den förut. Det är ju, tjänar man bra pengar på Pornhub? Jaha, det beror på hur mycket man lägger ner sig.
Jag tänker att det inte bara kastar upp filmer hela tiden. Men är det typ så här, är det som YouTube typ att du får det så här, vad heter det, RMP typ, hur mycket ja. Views du får, hur länge de tittar på. Typ. Det är enda inkomsten. De är PPR och PayPal runk på dem. PayPal runk. Mm. Jo, men det är inte bara kasta upp massa filmer då. Desto mer desto bättre. Nej, men alltså då blir det alltså för vanligt tror jag. Om man bara kastar och kastar och kastar liksom. Ja, ska det ska vara en del, va? Ja, alltså först ska jag längta efter det. Och då får man ju ljus, tror jag. Jag tror det. Ja, en höllepåt liksom. Ja. Fast nu har vi ju varit väldigt dåliga på att. Ja, men så till all fans ber jag om ursäkt. Du, din mormor gick ju bort. Ja, mormor gick ju bort. Hon var dålig jättelänge. Och var som min mamma för mig, så det har varit lite jobbigt. Beklagers. Men nu är jag tillbaka. Efter kisdipp. Ja. Skit i det, ja, så nästa bara. Film exploderar. Ja, äter dem och gör. Skit i det. Noll bara. Vända bara om Erik. Ja, roligt. Nästa kommer nästa. Den kommer nästa. Danne sa ju exakt det som jag säger, eller hur? Ja. Vad killar jag kollar på. Mm. Ja, det är ju så. Ja. Ja. Men har ni något klipp som ni spelade in, gjorde klart det och så bara, nej fan, det här, vi kan inte lägga ut det. Nej. Nej, men, nej, sånt tror jag inte jag har. Det är väl om 100 börjar skälla eller något sånt. Ja, det vill vi inte ha med. Som den här kackblocken vi har hem nu. Åh, stönar jag så tror han att Björn gör mig nå. Alltså, gör han illa och grejer. Han är så mamsjuk. Så när vi knullar idag så, alltså, Björns kuk har dött ett antal gånger och Fran höll på. Ja, jag vill inte höra på han. Nej, det förstår jag. Nej, det är råstörande. Smita in, vi hade ställt en träskiva i vägen. Och så tittar jag dit och ser hans ansikte där. Då har han bara dog då. Ja. Ögonkontakt med djuret. Ja, det var... Men jag såg av en på Circle K i Karlskoga. Hör om det? Här är sist. För en Björn. Vixen. Ja. Ja. Bra, så vi förtydligar med det. Jag har bara så att ni vet. Ja. Ja. Ja, det var bra. Ni har fortsatt med public. Ja, men bara... alltså det älskar jag. Har ni varit i Sörmån någon gång? Va? Vid Sörmån. Knullficka som finns. De är ju inte, de är inte åt det hållet. Nej. Men det är många som håller på med dogging, vet du, där ute. Vad är det? Varför just doggy? Nej, dogging. Ja. Är dogging, vad är det? Ja, men han vet inte det. Nej, jag vet inte det. Han är ju värsta pörrlexikonet. Vad fan? Han kan ju allt. Vad är dogging? Folk som sysslar med utomhus sex. Varför heter det inte public då? Varför heter dogging? Uh-huh. Ja. Är det för att hunden går utomhus där, eller? Nej, men jag har aldrig hört det innan. Dogging. Utomhus. Utomhus sex där du kan bli påkommen och där det inte gör någonting om du blir påkommen. Ja, men det är sånt jag älskar. Ja, det är ju bli Sörmån, påkommen. Då. Ja! Var det gött att bli påkommen? Ja! Alltså, vi blev påkommen en gammal kärring en gång. Ja, men hon... Vart var det var då? Var hon nöjd då? Circle K. Hannes. Nej. Hannes. Och så var, hon stod där och tränade sin hund. Men vi har fått ifrån... Soren Gzn, typ. Han undrar om... han vill veta era familjers reaktion när ni började med Pornhub. Det är nog det som han tror. Jag trodde att min familj skulle vara mest dömande. Jag ställer konstiga frågor. Ja, men vänta, låt henne svara nu. Men Björns en bror har tagit väldigt illa av det. Mm. Det är kanske inte så jättekul för dem att höra. Pappa vet ju vad jag är på med. Fast han säger ju ingenting. Så det var ju mest jobbigt i början. Men nu liksom... Nu är folk van. Ja. För Björn sa... Mamma har inte ens nämnt någonting. Jag vet inte om hon vet. Eller så bryr hon sig inte. Hon säger ingenting. Och kanske bara helt enkelt skit. Ja. Ja. Ja, han är vuxen, som jag knullar med den jag förlovad med. Ja. Så tänker jag också. Jag tänker att visst att folk kan ha åsikter om det och tycker att det är konstigt. Och tycker att man går för långt när man gör så. Men ni är ju vuxna människor som bestämmer själva. Vad fan ja, ni vill göra. Ja, och vi har inga barn. Nej, precis. Nej. Som vi kan skada. Vad säger han, Christos? Mumuppigt. Skulle Bumum låta repeat motorbåta Jessica live nu? Nej. Vad är det för fråga? Det är klart han inte skulle göra det. Nej, jag det är Chris som ställer de här frågorna. Chris, hoppas Birra slår sönder. Ja. Ja, men då är det public. Mm. Och kommer du har någon lärt på man er? En nytt nu. Ja, dogging. Mm. Kommer någon på er så är det bara en extra sån här... Oj. Fling. Ja. Men du är likadan där, Björn. Att, det gör ingenting om de kommer på er mitt i... Pulen. Nej. Nej. Det blir bara bättre video. Ja.
Har du kommit på dem någon gång, Danne? Nej. Nej. Du får ta drönaren och komma på oss. Ja, men jag tänkte du rör dig mycket i udden. Jag mässar dig när vi ska säga. Ja. Jag mässar dig. Åk till Hannes nu. Nej, men du. Ni har väl vardagsrumsfönster ut mot vägen? Ja. Ja, ja, men mässa nästa gång ni knullar då. Det är ju där. Så kommer jag dit och så kör upp drönaren och så skickar jag över det filmklippet till er sen. Jag kan nog få en hel del views. Precis. Ja. Och så döper ni till någon sån här creepy att typ så här spionerar på ett par som ligger. Det var väldigt cool. Ja. Döper till den här creepy. Det var väl ingen creepy. Nej, visst, det är ju fullt normalt. Alltså Krille, skärpning nu. Nu vet ju varför du köpte drönare och hovrar. Vi vet ju varför Danne köpte drönare. Men det, är det bästa är liksom vardagsrummet har ju strippstångar och det dansar och allt där. Sen så våra soff är så jädra perfekt och bör ta bakifrån. För du står högt upp och så blir liksom, kommer du längre ner. Blir som ett upp- och nedvänt vet. Då blir det en bra vinkel att komma in i. Alltså. Ja, och det... Åh. Ja. Jag kan nästan komma när jag tänker på det. Tänk inte på det. Mm. Det var gött. Det var gött. Ja, men det är ju frispråkig idag. Våra gäster idag. Det är så jävla gött och knull. Så det är, alltså, vad är det för fel med knull? Det är gött. Det är väl det mest normala som finns när man är över 18 år. Finns det någon som tycker det är äckligt att knulla igen? Ja, det tror jag. Det gör det säkert. Ja, men då är det sådana som inte har fått riktigt kuk. Ja, antagligen. Kan det kanske vara. Ja, bra sex överhuvudtaget. Mm. Sen kan det vara skillnad på knull och knull också. Mm. Ja. Hur då? Hur då? Hur? Mm. Ja, jag knullar ju inte som typ Birra gör. Jag knullar Birra. Med sig själv och jag gör inte det. Med sig själv. Med mig själv? Hur då? Ja. Det drar ju inte här ofta. Va? Nej, du gjorde ju. Men utan han har gett upp hormonsbruket, det var ingen. Jag har inte dragit in mycket. Jag är ju fan brud. Ja, men innan? Nej. Valkra i händerna. Ja, valkra i händerna. Alltså, all kärre drar in. Det är lika så som all tjejer tar sig på fitta. Det däremot sa, tror inte jag. Nu ska jag lägga... Alltså, jag tror inte det. Vet, jo, men vill du höra här? Nu kommer fingern, nu är det allvar. Ja, nu är det allvar. All pojker tror att när vi tjejer är själv och håller på med oss själv att man stöper in dildos och grejer. Att man kommer på det sättet. Men det går att komma och pill på klitta. Mm. Alltså jag svär. Alltså, av 100 tjejer så är det 98 personer som tar på klitta eller så. Det beror ju på att det normalaste sättet för en kvinna att få en orgasm är ju klitorisorgasm. Alltså, han är ju läskig. Vaginal orgasm är ju inte jättevanligt. Ja. Vaginal orgasm är inte jättevanligt. Att tjejer kan komma vaginalt bara utan klitorisstimulans. Jädra vad duktig du är. Det är för att det finns ungefär 35 det finns ungefär 30, mellan 35 och 55 miljoner nervtrådar i klitoris på en kvinna. Ja. På en man så är det typ... Vad sa du nu, Danne? Nervtrådar? Ja, det går ju nervtrådar. Ni har mycket, mycket mer. Ni har så fruktansvärt mycket mer. Och därför är det svårt för tjejer att komma vaginalt oftast. Måste ha en satisfier, vet du. Det är det bästa magic som finns. Wand, magic wand. Mm. Ja. Satisfying puppar. Ja, den suger väl va? Den suger inte han på klitta? Ja. Jag har aldrig tass en sån. Kanske jag har tass en sån. Jag tror inte det är någon idé för dig, för du har piercing. Aha, går det inte då? Nej. Men det måste du väl göra? Nej. Varför inte det? För det beror på vart du är piercad. Jo, men varför har du satt en piercing i klitoriskappan så får du inte runt suget så att det blir tätt runt utan du suger in. Det behöver inte vara tätt eller? Har jag i kappan? Det är inte kappan. Så att det inte, jag tror att det funkar ändå. Köp den. Vad sa du? Har du? Har jag i kappan? Ja, det tror jag du har. Har jag? Ja, du har ju den i flärpen ovanför klitoris, ja. Ja, det är i kappan. Ja, kappan. Men vadå? Ja. Du, vart är veckans svåra ord? Just det, vänta, jag måste ta hand. Veckans svåra ord med Peter Pan. Battery pack, repeat. Och det kommer, vänta, det kommer. Analer. Analer. Vi har, med hjälp av Daniel här så är analer idag. Det är många rövhör. Nej. Jag är nöjd. Ja, det var han som hittade.
Nej, det var Marie. Ja, ja. Eller ja, vi hittade tillsammans, men hon... Analer. Eller analer, jag vet inte. Nej, analer. Analer är två L. Analer. Två N, det borde, som ananas, tänker jag. Anna. Analer. Analer. Jag har ingen aning, vad betyder det? Obestämd form. Ja, då obestämd form. Är det sexgrej eller vad? Ja, nej, nej. Nej. Jag tror att analer har en väldigt bestämd form. Det står att det är obestämd. Däremot har analerna bestämd form. Kryssrund. Ja. Analerna har en bestämd form. Och vad betyder det då? Bestämd form. Ja, men nej, vad betyder det? Ja, vad då bestämd form? Årsböcker. Jag är äldre tid årsböcker. Analer. Analer. Ja, det måste vara ano från början då. Ja, men analer, det kan inte heta båda samma. Med ett en och två. Nej, jag säger att jag tror att det är analer. Ja, det måste jag. Analer. Pela noterades i analerna och glömdes sen bort. Ja, analerna. Så, ja. Perfekt. Vem sa det där då? Ludvig. Mm. Årsböcker. Alltså, sa inte han fel då? Jag vet inte, men årsböcker i alla fall. Ja. I obestämd eller bestämd form, eller obestämd form genitiv eller bestämd form genitiv. Jag tänkte det var ett bra ord idag. Ja, ja. Ja. Det var det. Analerna. Det var lurigt. Analer. Det var lite passande. Jag måste studera lite analer. Vad var det? Obestämd form? Årsböcker. I obestämd form. Årsböcker, ja. Mm-hmm. Om du ska skriva ner någonting i en årsbok. Eller, det måste vara typ en ja, men jag tänkte, det står ju ano på de här småkalendrarna man köper. Du måste ha någonting med det att göra. Antagligen. Ja. Anualerna. Man brukar ju säga anno också, typ. Om du är det jag menar. Vad sa man? A-N-N-O. Anno 1793. Anno. Ja, det måste ju komma därifrån någonstans, antar jag. När det... Det har ju ingenting med pörr att göra. Anno betyder något annat. Ja, det gör det, va? Det är typ då. Vad betyder det? Året. Ja, året. Ja, något liksom, sånt där, tror jag. Ja. Ja, något sånt, men ja. Det var ett bra ord i alla fall. Nu lärde man en nytt idag. Ja. Skitbra. Ja, vi är vidare på den här sidan, gör vi. Nu är vi back in business. Kom igen, hårdare. Vad gjorde ni? Ja, men ni drog ju... Sprutade på taket. Jag drog blommor. Tänder du på det? Sperman. Ja. Är det du går igång på? Ja. Är det smaken, konsistensen, värmen eller vad är det som du känner? Nedvärderingen. Är det? Nedvärderingen. Varför skrattar? Men, ge micken till Peter nu. Vänta, vad är det? Han håller på att dö. Men vem fan frågar om det är smaken, konsistensen, lukten eller formen? Ja, eller värmen. Ja. Var han kall när han kommer ut eller? Nej, men det var ju det jag undrade. Nej, han är typ som... Vad är hon går igång på? Det är förnedringen, ja. Ja, men det kan inte vara... Det är bara den. Och det smakar ju inga äckligt heller. Det är gött. Ja, jag vet inte. Har du aldrig smakat på en egen sperma? Nej, jag har aldrig. Det har inte du heller gjort. Har någon gjort det? Nej. Ja, det har jag. Det har jag inte jag. Alla har det. Alla har det. Nej, jag har alla har det. Ni sa att alla luktar på kalsonger. Ja, så det stämmer inte det heller. Nej. Men en sak till. All Peters rövhörde luktar på fingern. Det med. Ja. Det med. Men har du aldrig haft din egen sperma i mun, Peter? Nej. Någon annans då? Jag har aldrig någonsin. Nej. Men jag har också haft lite fobi. Spyra bara tanken på och ens få det på mig själv. Ja, men har du liksom tagit på fingern så och bara smakat? Nej, det är så man har smakat. Aldrig någonsin. Det är så du måste... Hur har du provat då? Jag har aldrig provat. Ja, du har inte provat? Aldrig någonsin. Om tjejen din tar det i mun så måste du liksom jämsmaka eller? Nej. Hur har du gjort då, Krille? Har du liksom tagit på fingern och bara smakat? Ja, jag har smakat, men jag har även legat i sängen och tog runka och bara kommit rakt i ansiktet på mig själv. Sprut, ja. Så det skriker om ett... Alltså, jag har också smakat på min egen. Men det var ju... Ja, det gjorde du inte med flit. Nej. Var det då du låg på teskeden? Ja, nej. På teskeden? Nej, men det var så här. Jag gjorde färdigt i min dåvarande flickväns mun. Ja. Och hon går på toaletten och kommer tillbaka. Och jag tror att hon har varit inne och spötta ut det där. Men det hade hon icke. Så kom hon fram och ville liksom hångla med mig och bara sköt in allt i munnen på mig. Och det blev... Det var kanske lite för mig. Nej. Säger du, Birra? Du, Birra, har alltså inte smakat självmant på din egen säd? Nej. Du? Ja, svär. Varför säger man säd? Jag tänker på hö och sånt. Det var ett roligt ord. Men tror du på det, Blom? Nej. Nej, inte jag. Nej, men alltså jag svär.
Jag tror på att jag läser av Birra nu. Men vänta, har du smakat ditt eget rövhål med när du kliar dig alla? Det har jag gjort. Nej, men lukta på det. Men varför ska du smaka på det som kommer ut ur kuken? För att veta vad det smakar. Men för att all gör det. Du undrar ju nyss, hur var det smakar det? Nej, jag undrar vad det var hon tände på. Ja, jag tände ju inte på när jag smakade. Ingår inte det typ i den här mänskliga nyfikenheten? Och speciellt om det är från ens egen kropp. Då är man ju såhär, det här är jag nyfiken på, vad är det här? Jag inte smaka på fingern när jag pillar mig i rava då. Det har jag inte. Men jag har ju luktat på. Kolla, han vill inte göra. Och det har alla gjort. Har man inte gjort det, då är det största ljuget. Smakar du på fingrar också då, som kommer ut? Va? Nu klämmer en finne och smakar på det med. Det är inte samma sak. Nej, men gud. Alltså, det är något som är tillfredsställande det. Kläm finner. Ja, det är jag håller med om. Har ni sett Dr. Pimple Popper? Ja, jag sa Dr. Pimple Popper. Åh, jag älskar det. Ja. Alltså, det är nästan så kommer när det klämmer ut. På riktigt. Ja, det är något speciellt med det alltså. Risgrynsgröt. Ja, när det klämmer så här. Det ser ut som risgrynsgröt. Ja. Och så ser jag att det luktar så här gammal ost. Ja, vad fint. Jag skulle väl jobba som det. Mm. Finklämmer. Ja. Finklämmer. Gud, vad tillfredsställd jag skulle vara. Ja. Skulle du inte föra någonting, Björn? Nej, jag ska göra det, älskling. Ja, vad är det? Åh, oh, jävlar. Ja. Vad gäller det när jag är sån? Säg det en gång då. Jag dödar dig med kuken. Säg. Jag dödar dig med kuken. Om du gör den för hård. Vad säger du? Du måste säga hela. Jag dödar dig med kuken om du gör den för hård. Jag dödar dig med kuken om du gör den för hård. Kom och död med kuken. Så gör den inte för hård. Uvaga. Kom och död med kuken. Blir hos öga. Hur ofta har ni sex? För ni berättar ju, ni filmar ju inte varje gång ni knullar. Det sa ni förra nu gången. Nu har det blivit, nu jobbar han ju nörje. Ja. Så att... Gör du typ själv då eller? En gång har jag gjort det. Men då känner man så här, nej jag vill vant. Ja. Då ringde jag hem så var jag skitgott. För att jag såg det. Mm. Kommer du inte ihåg det? Jo, det låg och koll på det där klippet. Mm. Men när han hem då så knullade vi typ hela tiden. Han är efter mig som en jävla kåt liten småpöjk. Men ni bor inte i hus? Nej, vi bor kvar. Hyreslägenhet? Mm. Vad säger grannarna? Det vet jag inte. För det är inte så att ni är tyst när ni knullar heller. Kan alltså, ja, det är många grannar som har flött ut. Jag tänker en handfull som har flött ut ifrån våran trappuppgång. Men ja, jag bryr mig inte. Nej. Det gör det tydligen om du flyttar. Ja, fast Kenta köpte ju i alla fall bostadsrätt. Ja, han gemensamma vi känner. Som bodde ovanför er. Ja. De flyttar ju i alla fall till hyres. Vad heter det? Hyres? Radhus. Ja. Det vill jag så också. De flyttar ju inte på grund av att ni pulade så mycket. Aha. Ja, men vad fan, hela dagarna. Det måste ju bli tvärjobbigt. Du måste ju ha kondition som en maratonlöpare. Nej, grejen är att vi tar pauser. Ja, det är bra. Om vi ska knulla en hel dag, då, liksom, då går det inte pump och pump och pump. Men det blir ju liksom inget gött då. Då ligger ni bara för att det är roligt då. Nej, men alltså, du är så kåt att det är gött. Har du aldrig liksom känt det där? Jag har aldrig knullat en hel dag, men har en timmes lunch. Nej, men du har knullat kanske 4 gånger på en dag, så har du... Man behöver inte knulla så länge, 5 minuter eller något bara... Ja, och så tar du en paus på en halvtimme. Och så är du på sig. Birre är ju han är ju den som stolt i podden och erkänt och står för fortfarande, tror jag. Han påstår att han ligger på, och då ligger han på. Och han kan ligga på i 5 minuter nonstop, och då snackar vi. Riktigt hardcore. Ja, men det var nog lite krydd med 5 minuter då. Ja, det var nog lite krydd med 5 minuter. Kan du spela in där så får vi se det. Jo, Birre. Upp nej. Till bevis. Ja, det är upp till bevis. Det där kan jag också säga. Upp till bevis. Nej. Inga 5 minuter. Nej. En och en halv kanske. Ja, typ. Ja. En och en halv, 2. Ja, nu kom sanningen fram. Ja. Ja, fan, det är bra gjort ändå det. Ja, det är bra. Det är riktigt bra. Känner du... Får du inte svårt att få upp den efter liksom när du har sprötat? Men han sprutar inte varje gång. Nej, men jag säger att du har gjort det då. Du gör det för första gången. Ja, men då är det ju svårt att... Då är det svårt för dig att hålla den liksom. Okej, okay. Så du håller dig från att spruta så att du kan fortsätta och... Ja, men drygar ut bara, han tisar han till kvällen. Som idag, om man säger, vi har vi knull 4-5 gånger, han är inte sprut. För att han vill vänta tills vi kommer hem så han kan spruta med ansiktet.
Ja, och det kommer ju inte vara liten load då. Nej. Nej. Tar den inte. Eftersom vi har retats hela dagen. Ja. Blir det film på film då? Ja, det kanske. Kan det bli. Björn brukar vilja ha det på film. Ja. Så man jag kan också. Titta och runka på sen. Ja, precis. Ja, men det är ju after podd ligg. Ja. Ja, det är det. Efter Drottninggatan podcast ligg. Ah, yeah. Mm, Drottninggatan. Mm. Ja, fy fan. Mm. Yeah. Jag kanske squirtar på skylten. Men är det, det är ingenting som är varje gång ni ligger. Squirtar? Ja. Jo, alltså jag squirtar om man släpper in näven. Ja. Då är det... alltså, näven nu, är det näven vi pratar om? Ja, den här. Ja, det är liksom en riktig fisting. Ja. Och så gör han så här typ gör han det in i musa. Då är det kört. Då är det kört och då är det squirt. Det är för att det känns lite skrovligt där på insidan. Det kallas för kvinnans G-punkt. Ja. Vet du, jag tycker det är säkert. Jag avskyr att stoppa in fingrarna i fitta. För att när man kommer till den här väggen så känns det som att det är så här knattrigt. Ja, men det är som utsidan på ett apelsinskar. Ja, det är din kinskar. Det är där han är när han kör in näven. Ja. Annars kommer det ingen skvätteri. Men du skvärtar... Förra gången jag var hemma när jag pumpade i soffan. Ja. Och squirtade samtidigt som jag såg skitroligt ut. Men det fick jag inte på film. Men en gång squirtade jag faktiskt att det såg ut som att den här 100 kiss på golv eller någonting. Mm. Det var på köket där. I köket. Ja. Mm-hmm. Riktigt gött. Ja. Kvinnlig ejakulation. Vad är det? Det skulle vi också ha. Är det kiss eller? Ja, det är ejakulation. Det är kiss blandat med vatten typ. Ja. Som... ejakulation heter det. Det är ju en del av urin och äggvita ämnen och äggviter. Ja, men det är väl inte piss. Jag har inte ätit del av. Ja, men det kommer väl ifrån i pissrör eller vad säger man? Det kommer inte från urinblåsan. Urinrör, ja. Men det går i samma. Ja, ja. Det är därför det kan vara samma kanaler. Lite piss med i. Men jag har ätit inga ägg. Nej, men äggvitämnen, det är sånt som man har. Inga ägg. Jag kan sånt här. Ja, jo. Jag är gammal. Alltså, det här är ju Fråga Olle. Ta över. Starta programmet. Fråga drängen. Ja, sexuellt. Ja, det kan vi börja med. Från och med idag. Skicka in en fråga. Jag svarar. Han Danne vet allt. Nej, inte allt. Ring in mycket. Och fråga Danne. Så känner du dig trygg. Inom sex. Ja. Vad kan du mest om fetta eller om... Kan du något om tår? För jag tror Jessica behöver hjälp. Det finns en snäll så här tån, vet du det? Specialist. Tånspecialist heter det. Som jag vill göra fötterna, så gör det på mig. Ja. Det var bara gå iväg och någon... få den här fotvård. Det finns pedikyr eller? Ja, men det är så jädra törligt. Då går jag heller till... Fotikyr. Ja, men då går jag heller i botox. I fötterna? Ja, för fötterna syns inte. Fyller i lite för nager och undermager där. Nej, i botox i fötterna. Skjortorna är för liten här, jag vill fylla ut den. Vilka små fötter du har nu. Men tånager, du håller på att stegra över då för att göra någonting. Botox. Ja, måste köpa en rondell. Ja, men lite så. Det är ungefär som don't be a menace in South Central while drinking and using the hood. A.K.A. Ghetto Blaster, den gamla bröderna Wayans-filmen. Ja. När han kommer hem och ska ligga med henne. Och ni som inte har sett det här, det finns på YouTube. Han drar hot sauce och hela det bara... Och du vet, det kommer naglar. Vadå hot sauce? Ja, men det är, kolla upp det på YouTube. Ja, du får göra det. Ghetto Blaster, foot scene kan du söka på. Society, ja, så jävla bra. Ja. Då kommer han, får han tag på en tjej där, one night stand. Hon är tvärtajt. Svin, alltså top notch. Mm. Det är ung. Förutom hennes fötter, för där har de klor. Är det som mig då? Ja, men lite likhet ändå. Hon älskar att bli sugen på fötterna och han försöker att dra på allt. Hot sauce, jalapenos, du vet, hela rubba. Han suger på fötterna och kommer nagelbiter. Nej, jag spyr. Krille kanske kan klippa in en liten snabb sekvens utan att vi blir copyright-claimade. Vad heter han? Don't be a menace in South Central while drinking using the hood. Det är Wayans brothers. Ja, Wayans, ja. Så heter han. Ja. Ska
Vad tittar ni på för film förutom porrfilm? Ser ni på serier? Jag älskar reality. Min religion, nu kommer folk upp mig för jag pratar om religion, är Housewives. Desperate Housewives? Nej, Real Housewives. Vilken av dem? Det finns typ 7000. Ja, men allihop. Beverly Hills, OC, Jersey, New York. Är det med Atlanta. Och sen så skräck älskar jag. Om man kollar på film kollar jag bara på skräck. Men serier, vi går tillbaka till Housewives. Mm. Vad är det som får igång det och tycker att det är så bra att titta på? Är det att det finns någonstans inom dig en dröm om att vara housewife? Gå runt, ja. Sköta hemma, vara snygg, se bra ut. Nej, du sköter inte med det, städerskan. Ja, till och med det då. Men ja. var lite så här, min kar har mig för att jag ser bra ut och inget annat. Han knullar mig när han vill och jag får köpa vad jag vill. Alltså, på ett vis, fast jag skulle inte ha ett sånt förhållande, men jag skulle vilja leva som de gör. Ja. Ibland, men då måste man ju se jävla teknäppt och grejer. Ja, för jag vet att Anna Anka, svenska Hollywoodfilm, hon sa ju första säsongen hon var med, hon var ju gift med Paul Anka, en gammal. Ja. Och Hugo sa att du är en avsugningar. Ja, vill han bli avsugen, då suger jag av han. Ja. Och hon var så här, att det var inget konstigt med det. Och folk var så här, nej, kan du inte göra det av egen vilja? Ja, fast jag har ju gett mig in i den här branschen. Vad är det för film som gav sin kär? Hon får göra det om hon vill det. Vad pratar vi om? Men hon gjorde ju det för att behålla Anna Anka. Sin livsstil, typ. Anna Anka? Ja, i Real Housewives. Han betalar ju allt. Och hon hade ingen jobb, ingenting. Och var bara men var inte hon personlig tränare eller något? Jo, det var hon va. Ja, skitsamma. Mm. Det var bara en fråga. Skräckfilm. Ja, skräckfilm. Det älskar vi. Nu pratar vi skräck. Mm. Nej, men jo, hon säger det i något klipp. Ja. Så berättar hon att när min kar vill att jag blåser så gör jag det. När som helst. Ändå så var hon otrogen mot han. Alltså? Ja. Ja, så ja, det är klart det är det. Hon kanske fick suga för lite så hon kunde suga mer och gick till någon annan. Jag tror han har så här lite nu. Ja. Så när jag sladdrar runt i munnen och suger. Sladdrar runt i munnen. Jag menar så. Du får ingen styrsel här, men frans lite. Styrsel. Ja. Jag är så rolig. Men vad är bäst då? Mm. Skräck. Suger björns peck. Mm. Blir fistad av björn. Mm. Du blir pissad på. Mm. Fuck machine. Mm. Jag vet eller svar. Pisse på dig ute i en lekpark. Fisting. Nej, inte lekpark. Var det fisting. Ja, det är så. Fisting lätt. Men det är för att det gör ont och för att det blir ja, tajta. Men det är sen liksom när det slutar det ont så är det så jävla gött. Alltså på riktigt, det är svingött. Men är det inte typ pulserande? Jag tänker, jag slår tåjäveln i... Efteråt man känner i tån att det gör ont. Liksom. Nej. Vad? Tån? Ja, men jag fattar inte jag heller. Jag antog att du menar att om man slog i tån i tröskeln. Jag kan ju inte säga att jag vet hur det känns när det pulserar i ravhörde på mig efter att jag har blivit spräckt i röven. För jag har aldrig blivit det. Så att jag drog en jämförelse med att om jag sparkar tån i tröskeln. Mm. Att jag har känslan jaha, efteråt menar att det pulserar. Att det gör så ont. Att det är det efteråt nej, som... Nej, så känns det inte. Jag trodde hon blev fistad och fick ont i tån. Jag blev så. Ja, men var det långt? Nej, men är det den här pulserande känslan efteråt? Är det den du tycker är skönt? Nej, det menas han gör rött. För det är då skördar och kommer. Och sen efteråt... Han går 12 ronder med din mus, de andra ord. Puff. Ja. Men efteråt så måste Leo göra knipövningar så jag inte blir slapp. Jaha. Jag gör knipövningar nu. Ser ni någon skillnad? Nej. Ja, du ser lite lurigare ut i blicken. Koncentrerad du. Ja, det var gött. Peter körde ju sådana förr i tiden, knipkulor. Hur fan gör du geisha-kulor i rumpan? Jag vet inte, man har väl knipkulor, stoppar in för att knipa dem. Ja. I rava menar du? Men när man stoppar in sådana här fitta, kommer det ut eller kan ni fasten? Nej, det kommer ut. För jag kollade på Kardashian en gång och då fasten är kul för den. Det är inget kul att hamna i knipa. Du kör upp en magnet. Det var ju ett par som knull. Han hade persad kuk. Det var ett par som knull. Han hade persad kuk. Hur är fasten? Så ambulansen fick ju komma och ta sig dem. Uff. Den är nog inte rolig. Nej.
Fastnar de? Mm. Hur? Han hade en sån här piercing i kuken. Ah! Vad heter det? Prins Albert. Prins Albert. Ja. En ring var det, tror jag. Så jag vet inte hur det hade fast den. Men det kanske fastnade i någon. Hon kanske hade någon stav. Hon kanske hade i klittan en stav, vet du. Ja. Annan ring på kuken. Och någon med knötter som är där inne. Ja. Så är det nog. Inga blyga knötter där. Aj, vad ont. Ja, det lär göra grande ont. Tänk om man pumpar som fan också. Det fastnade. Du vet, om hon hade en stav i fittan och han ringade. Han drar in. Fastnade liksom på vägen in eller något. Eller när han går ut. Jaha, jag vet, fy fan. Eller jag ryckte sönder båda så. Fy fan, vad ont. Ja. Usch. Ja, den är nog ingen mysig. Är det någon som har fått den här kuksträngen av? Ja. Gör det ont? Ja. Hur, varför blir det så då? Jag vet inte varför. Faktiskt. Men hade du runk eller hade du stånd? Nej, det var i pul. Var det. Aha. Alltså jag har blivit av, men jag minns inte när det hände. Jag minns. Men det var det, jag kände att det började lukta blod. Och det gjorde inte ont förrän jag såg att det kom från mig. Ja, jag kände va, att det luktade. Vad gjorde du då? Åkte du till akuten? Nej, jag åkte hem. Han silvertejpa. Hur fick du reda på att du förlorade strängen? Jo, det luktade blod. Nej, men Lex sa det när han piercade mig i ballen. Då sa han det att, vad heter det? Ja, jag ser att du blev av med strängen. Har jag? Ja. Men hur kan du inte ha sett det? Jag har ingen aning. Har du aldrig dragit på? Jo, exakt. Men den hade ju kobra huvud, men det är länge sedan det. Måste man inte ha en sträng? Exakt. Ja. Ja. Man drar bakom dem. Annars välter rollen ner så. Men måste man inte ha en sträng? Välter rollen ner. Ja, tippar lite. Tilta lite. Ja. Hmm. Det så blir det inte på mig längre. Det här var intressant det. Nu pratar vi om er istället. Får se hur du menar då. Peter, då, varför har du slutat prata i micken? För att jag måste göra så här varje gång. Därför. Ja. Jag tänker inte på det. Men jag tänker inte på det. Varmt. Jag tänker på Bloms sträng och hans kobra huvud. Jag tänker också på strängen. Tänker också på strängen. Bloms brann ut. Jag kommer att tänka på det hela kvällen. Så känner jag hedrad. Ja, det gör jag. jag ska tänka på att du tänker på det. Alltså, dock blir ju inte ditt. Du har sträng. Ni alla, har du sträng? Ja, jag har sträng. Då blir ju ditt ölla att det viker ner när du drar bak, eller? Ja, lite grann. Ja. Jag tänder på strängen. Jag har ingen sån. Var är strängen? Kom och ge mig lite sträng där nu. Hälften av alla tjejer tänder på att jag ska ge mig det. Nej då. Blir du nervös nu? Ja. Han fick lite stånd. Känner du? Ja. Ja, den är mys. Den är manlig ju. Prata lite med sträng då så spricker blommen borta. Ja. Sitter du och tittar på honom eller? Ja, alltså den är ju här. Den är ju mys. Den är ju... Du har varit på den en del. Ja, jag blir nyfiken. Föran, det var fan riktigt sån snart. Jag har hållit käften i 50 avsnitt, men det är ingen liten peck han har, den här Johan Blom. Då. Det kan jag säga. Ja, just det. Det är, man behandlade det. Fucking... Ja, det är ju en bebisunderarm. Nej. Du? Det är jag helt vet, vanlig. Nej, det är inte en helt vanlig. Nej, det är det inte. Jo. Du är för fan bild. Det är samma sak med den grekiska greken. Kodrodas, ja. Ja. Det är ju stor på riktigt. Han var fan här idag. Generation, jag vet inte vad. Det var ju vattenflaskorna, nappflaskorna när ni var små. Men alla har ju stor pek. Krilla ju också. Jo, men alltså, var ju nappflaskor. Vi fick stor pek istället för stor pung. De kom på och korrigerade felet där. Det måste vara så. Ja. Heter, vad är det när kuk, eller ballkulor är längre än kuken? Plöpp. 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 Det trodde jag alla hade. Ja. Ja, du måste ju ha det. Men trodde att alla hade det, Danny. Har du plöp? Och så här, har inte alla det? Men det trodde jag också. Jag fattade inte att det var det. Det trodde jag också i början. Ja. På sommaren har alla plöp. Jag har plöp jämt. Ja. Pung längre än penis. Embrace it. Inga plöp. Ja. Nej. Alltså, det är skitsak samma. Men du har ju, alltså din pung är ju, du ska vara stolt över den. Alltså, har ni koll in varandras pungaluppa här eller? Ja. Det var det första jag gjorde när jag började här. Så var det en annan kille som jobbade på studion vid den tiden som hade stor pung. Det drog fram min direkt och så vann jag. Men visst blir man bättre kompisar efter det? De bondar där. Jag brukar alltid visst med naken för min tjejkompisar är nu bra kompisar. Den enda tror jag som har varit blyg med dig är Peter. Ja. Har ni sett Peters peck? Nej. Jag har sett den. Men det är ju många år sedan. Jag vet inte. Det är många år sedan. Ja, men du hade ju piercingen ändå. Jo, men jag fattar inte...
som du fläker ju fram en hej vilt. Det är så här, när jag öppnar min snap och det står Birra där. Okej, okay, är det någon i närheten? Nej. Okay, Birra, går du slören så här mot grejer då? Ja, ja. Det är ju Björn. Knackar på så. Ja, men typ lägger den på bordet så här och... Ja, så... Ja, det kan man göra. Vad kunstig ni på det är. Det är ju speciellt om man inte ser runt alla grejer. Det var ju asroligt. Alla godis och alla prylar. Jag skulle testa att ha en kuk för en dag. Vad skulle du gjort då? Jag skulle knulla mig själv bakifrån. Jag var en pejk och så säger vi att jag var en annan. Knull bakifrån. Släckfitt. Och det behöver du inte ha en pejk för att göra det. Har du varit med tjej någon gång? Ja. Är det att föredra? Eller var ni bra polare och bara, ska vi knulla lite? Ja. Alltså, ja. Eller var det såhär? Tjejer alltså, jag vet inte hur många tjejer jag har varit med. Kanske har varit med 12 tjejer. Det var ju när jag var yngre. Det är ju ingenting som... Du har varit med mer tjejer än vad jag har varit. Nej, men alltså... Facts! Nej, men sen så var det en tjej som blev kär i mig och grejer och... Krångla. Ja. Då fick du se den sidan om hur fruntimme fungerar. Ja, det var inte gulligt eller? Hon var galen och skulle klättra på min balkong och låg och skrek i snön. Och jag vet inte, höll på att skulle ta sig in för dörren och skrek i brevlåda. Och... Var du tillsammans med Björn då? Nej. Nej, det var en annan mes jag åkte med. En annan? Ja, nej, du är ingen mes. Nej, men det var ingen riktigt. Ja, men är det bra liksom? Tjejsex överlag. Vi har ju många tjejer som lyssnar på den här podden. Alltså, grejen med tjejsex är att det blir... Du blir kåt på ett helt annat sätt. Alltså, det känns... Hur ska jag förklara? Men vi vet ju redan hur det är att vara kåt på en brud. Jo, men liksom när du är med en tjej. Det är något helt annat. För att det är inte här som pöjker liksom. Förstår ni? Hur pöjker det? Jag tror det. Ja, det blir en fin, mer fint, om man säger så. Det blir mer fint. Ja, precis. Vad det skulle komma fram till. Ja, det är inget test då i bilden. Så blir det bara en östrogenhög där. Den ska gå gulla med varandra till tända ljus. Och ja, och sen efter du... Ett långt förspel. Efter du har varit med en tjejkompis så... Så liksom fortsätter du umgås som vanligt. Jag tror jag har varit nästan med alla mina tjejkompisar. Ja, men den relationen har jag och Birra efter. Vi var med varandra. Vi är ju fortfarande polare liksom. Nej, här är jag. Ja, gud ja. Ja, ja. Birra tog en manligt måste jag säga. Åh, gjorde han? Ja, ja. Ja, ja. På Skruppberget. Ja. Hur kändes den när Danne använde en strap-on på dig då? Det var ju som att det var jag som bestämde över han. Vad var det för färg? Lila. Ja, men så. Åh, lila. Vadå, öllat? Strap-onen. Öllat var lila. Den stora dildon är med lila. Äh? Den stora dildon är med ja, lila. Ja, den var han 32 i rund. Nej, vad fan var han? 32 är så här. Nej, men han men 32 är inte så mycket. Så här. Ja, men det är inte så. Jag kan kolla. Ja, alltså. Jag har ju sett filmklipp på när du har en Carlsberg-burk i fetthörde. Ja. Ja. Det är ganska, den är ju grövre än en sån drickflaska. Han blir för bucklig. Jag har ju fått in schampoflaskor och grejer i fetta också. Men svir inte det? Jo, men det är ju det som är gött. Ja, det är det värsta känslan som finns när du tvättar könet och det kommer in i urinröret typ. Lite såhär, ja men du vet, säg att du tvättar pecken med X-mentol och så kommer du upp i urinröret. Men X-mentol, du kan väl inte ta mentol? Ta väl X på kuken va? Vad sa du? 24 cm omkrets. Och vad är det då typ det om du ska göra så här? Är det som ballongen? Ja, ungefär. Den bruna ballongen. Det är ju grovt där. Det är ju grovt där. Ja, det är det. Du får ju inte ha komplex. Men det är någonting som jag är glad med Björn över. Att han kan använda stor dildo och sör och allt ute och känns liksom så här som all mina andra pojkvänner har varit. Förstår mig rätt nu. Men när han har kört dig med den här omkretsdildon som är som den bruna ballongen där typ. Och du säger yes. Så ska han avsluta det, skriver på sen och stoppar in sin som inte är så grov. Det känns ändå. Du är nöjd ändå. Ja, men hon har väl gjort knipövningar samtidigt? Ja, precis. Ja. Jag tänkte just att säga det. Jävlar vad duktig det är. Det förstår väl allihopa? Ja. Ja. Jag kan... Eller? Ja, jag tror ni har frågat bara. Men det är därför det är bra att göra. Det håller sig ju inte så. Man drar ut så bara...
Nej, det fattar jag väl. Ja, men så drar men du kan ju göra knipövningar även när du blir knullad. Jo. Ja, det är ganska vanligt att folk gör. Håller in så, nu kommer du ingenstans. Ja, man noppar dig på... Ja. Så kan ju vi göra också. Vad sa du? Man kan ju träna upp det typ så att inte man skjuter när man kommer. Ja. Jag kan inte det. Nej. Jag skjuter lätt, ja. Jag skjuter mig själv i ansiktet, ja. Ja, och smakar på det. Det är fan sick. Jag tycker inte det är konstigt. Nej. Och smakar på det. Ja. Det är som så att man smakar varje gång. Man har ju smakat. Alltså, jag trodde att alla gjorde det. Jag smakar på min egen fettsaft. Alltså, jag tror inte att alla gör det, men jag trodde att alla har gjort det. Ja. Garanterat. Jag tror att det man gör, nej. Tonåringar. Smakar lite då och då. Smakar lite varje gång. Nej, men det är en gång. Räcker. Ja, jag hoppas för att veta. Exakt. Nu vet man vad det smakar. Ja. Och det smakar skit. Så ni vet vad vi tjejer står upp med. Ja. Ja. Alltså, jag gillar det. Men mitt var inget det farligt. Ja, jag gör trött, ja. Du är bra bakfull då. Mm. Jag går på quizen så sa jag att jag ska dricka en eller 18 öl idag. Det blev 0. Det blev typ 18. Jävlar vad du drack igår. Ja. Vart var det? Jag behövde en sån här ursköljare liksom. Vart var det då? Tacobar. Aha. Vi kör ju musikquiz där på fredagar. Så... Aha. Du var där du dominerade eller? Vad sa du? Du var där du dominerade. Ja, ja. Det blev en riktig birrfylla igår. Ja, en riktig birrfylla. Mobilen är högsta hög. Gurka hänger ju med. Han sover hos oss nu. Han berättade att jag hade gått hem och lagt mig i rabatten. Rabatten? Jag lägger där i en halvtimme. Men jag tror att du ville få kontakt med jorden. Du gjorde ja, det. Exakt. Ja, det jag gjorde det. Här så vill han bli begravd. Ja. Han har gett upp livet. I rabatten. Jag tror du var ute efter jordkontakt. För det var samma sak i Varberg. När du var pissfull, då skulle du också lägga dig på gräs av någon konstig anledning. Men du... Ja, just det. Ja, det minns inte jag. Konstigt. Nej. Det är deras fetisch. Ja, men jag kommer ihåg det, för då la du också på gräset. Ja, fy fan. Ja, det är din fetisch. Jag glömde bort det helt. Ja, gräs, ja. Så där har jag också gjort många gånger. Jag låg och sov hos någon granne till mamma och pappa. Ja, när du är full så lägger du sig på gulvart och henne. Ja. Hur ofta dricker ni då? Aldrig. Jag dricker aldrig, för att jag blir så bakis. Jag blir bakfull i 3 dagar. Ja. Men jag dricker så älskar jag att dricka rosa panter. Det smakar jordgubb och så tequila. Ja, den är fin. Det är gött, mm. Ja. Vad heter den där? Vi drack någon drink som heter Lennart. Ja, vilka den var det? Bra. Vilka var det vi tre? Nej, det var du, jag och Evelina, ja, just det. Det var ju din polare Niklas, wait for it. Som sa den, skulle ha en Lennart. Jag trodde han skämtade. Ja. Men de var jävligt goda alltså. Jag minns inte jag. Kanelbulle. Vi hade en brud på studion häromdagen som tatuerade in sin hunds namn på överarmen. Den heter Lennart. Nej. Alltså, den ska man ju sätta lite snett med flit. Ja, så att den blir lite Lennart. Ja, exakt. Ja. Ja, det är lite Lennart. Jag fattar. Men om någonting är lite Lennart, då är det lite så här halvdant och lite såhär, ja, då är lite Lennart. Stämmer liksom. In på en viss person i kyl. Heter han Lennart? Det är bara, det alltså, låter bara bra att säga första det. Första gången, det var ju när Jimmy sa Lennart-lagning. Ja. Lennart, är det halvdant? Alltså, det kommer från Jimmy. Ja, Utta Ljug kommer också från Jimmy. Ja. Han är ju värsta citatkungen. Är det Kvarna? Utta Ljug är Kvarna, ja, från början. Ja, han säger det till brodern då, för han säger att det är han. Men det var han som tog det till oss. Alltså, Jimmy tog det till oss, men Kvarna tog det till han kom på det. Ja, men jag vet att det var... Men det är ju en typisk... Ja, det passar ju väldigt bra in på Jimmys, med Jimmys dialekt då, att säga så. På tal om det då, så har vi ju nästan nu, på lördag. Om en vecka så kommer vi ha Utta Ljug drop in. Och vad heter hon? Rosa prickar ska göra på fingrarna. Utta Ljug. Utta Ljug. Så jävla fett. Ja. Cool. Det är coolt. Utta Ljug. Det hade varit jävligt kul, alla ni som lyssnar på det här, som har en Utta Ljug eller någon annan poddtatuering, så fota gärna och skicka in till oss. Jag vill veta hur många det är. För det är mycket folk. Ja, så jag kan tänka mig att det är eran. Logga. Cool. Ja, nästa vecka. På lördag, om en vecka. Ja, jag betalar det själv så. Vad sa du? Betalar det själv. Men det är billigt. 300 tar vi för dem. Var ska vi sätta dem då? Röva. Fitta. Nej. Sätt den på fitta. Men det är klart. Det är klart ni ska ha en Utta Ljug.
Dessutom är så perfekt så att jag väljer. Utta ljug. Utta ljug perfekt. Så det kan inte bli bättre. Nej, vi kör. Ja, men armen blir bra. Varför inte? Kan inte Peter få göra den på foten bara då? Jag kan inte tatuera. Ja. Och foten är ont dessutom så det är inget vet bra. Vet du vad jag vill göra på foten? Nej, jag vill göra sån här henna-tatuering. Det är Peter duktig på. Först. Ja, du är råduktig. Peter Kyr. Vem? Peter kan mycket. Han kan måla en streckgubbe full eller? Först pedikyr, sen brygga som fötterna. Ja. Han kallas för pedikyrpiter. Nej, han ska få tatuera min fot utta pedikyr. Ja, det blir bra det, Peter. Och så får du lukt. Ja. Jag kommer göra en test. Kan du prova göra en? Om du kör en utta ljug perfekt så kanske. Vet du vad jag kommer bli känd för nu? Fötter. Stinky feet. Stinky feet, Pete. Jessica, men, yes, stinky feet. Ja, hellre stinky feet än stinky pussy. Det måste ja, vara med. Ja, precis. Det är läskigt. Hon är luktfri. Jag menar på riktigt. Hon är det. Mm. Luktar men lite ingen. Ska det väl lukta? Ja, nästan nej. Ingenting. Det alltså, om jag typ tar och ska smaka på fetta så smakar det bara lite sött. Smakar lite sött. För ja, men jag använder ju aldrig trosor så är kanske därför. Så kan det vara. Men vad gör du med dina dagliga flytningar då? Vad tar de vägen? De försvinner ner på golvet. Ja. Nej, men jag har och sparar de på insidan låret bara? Det är väldigt sällan det. Jag har det. Det är också som en sån här kaka. Då är det ganska lyckligt låta för det är jävligt lös kakor på insidan låret då. Vad sa du då? Då är det jävligt lyckligt låta för det är väldigt många tjejer som har det. Ja. Det är fullt normalt givetvis. Men... Ja. Det är som färglager som trillar av på väggen. Det är som en orm när de byter skit. Men det söker ju inte hjälp. Nej, men jag vet inte om de ens vet om det själva. Det så vi pratar här och de pratar där. Det är så jävla Lennart är det. Har ni varit med någon som har stinkmus? Ja. Men alltså, sen när jag blev så här, jag kan inte fortsätta knulla dig. Nej. Jag har tänkt bara, ja. Man gotta do what a man gotta do. Det är bara att slira klart. På med cyklop och... Ja. Slira, då pratar du om slickning. Men har du varit med någon som du har knullat utan att slicka? Och som du har känt, shit, det här stinker fitta alltså. Ja. Dålig fitta. Ja. Då är det bara att pumpa vidare. Ja, men det är ju, ja. Det ska väl lukta ja, men alltså, jag tänker, om jag känner det så hon garanterat medveten om det. Det är bara att kliva ner då. Hon... Discofitta, det går inte. De har stått studsa ut hela kvällen. Det är bara att köra. Bara kör. Behöver inte äta då, HBK. Det säger att man ska äta ananas för att bli luktfri. Mm, det har jag hört också. Du äter med Hawaii då? Va? Du äter med Hawaii då? Det är ju du där, man. Jag har dubbel botten. Jag hatar ananas. Drängens ölla är stengött. Jag har inte ätit pizza sen jag fick njursten. Inte ja, just det, det berättade för mig när vi träffades. Fan vad hemskt. Jag har inte ätit en pizza sen dess. Jag har också gått ner. Var det därför du fick? Jag har också gått ner 10 kilo sen jag fick njursten. Har du gjort det? Yep. Jag tyckte att du har gått ner. Men jävlar. Yep. Ja, det är bra. Jag dricker med vatten då och går mycket. När ska vi ta en dubbelbotten då? Nej. Aldrig mer? Nej, jag vill inte ha njursten igen. Men du äter en dubbelbotten barnpizza. Bara ta en röva en gång, det gör väl inget. Ja, men det jämför att du kommer aldrig äta pizza hela ditt liv nu. Det vet jag inte. Men du kan inte jämföra en dubbelbotten Hawaii med rövknull. Det är ju... Drängen, det är stenbra. Det var jag säger inte att det är dåligt. Det här var mer konstaterat. Du skulle aldrig äta mer hela ditt liv, det är bara en pizza. Det var det jag drog jämfört med röva. Det är asbra jobbat. Nej, jag, ät inte pizza. Fortsätt gå och drick vatten. Men alltså, jag dricker sjukt mycket vatten och rör på mig nu. Och det var vad jag skulle göra, tyckte de. För att jag inte skulle få en njurstensanfall. Kissar man ut njursten? Ja, det gör man. Ja, det gjorde jag. Är det verkligen stenar? Ja, grus. Det är grus. Det är stenbra att du ger dig och att du rör på dig. Och det hjälper även med psyket. Men jag blev ju chockad över att du inte ska äta någon mer dubbelbotten. För att du har ju... Du. Du har ju liksom, jag har ju åkt till Kil för att äta det, för att du har promotat det. Varför har du i Kil? Ja, men grejen är att jag förstår det. För är det någon som har promotat dubbelbotten barn Hawaii på snabbtugget i Kil, då är det jag. Och den är stengod. Med, du ska äta på Sultan. Nej, för fan. Jo. Snabbtuggets dubbelbotten Hawaii barn. Testa den. Du kommer... Jaha, det tycker jag inte. Dubbelbotten skitsamma. Då? Dubbeldeg. Det blir som en American pizza typ. Åt ni på American Pan Pizza Place när det fanns i Karlstad? Nej. American Pan Pizza Place. Det smakar typ som det. Men det fanns en i stan också. Det smakar typ som den. Den är stengod, jag håller med dig. Ja. Men det jag har att jämföra med är att få njurstensanfall. Och nej. Hur blir det ett anfall då? Nej, men
Så att du blev liggnads på golvet? Nej, jag kunde inte vara still ens. Det gjorde sånt. Jag var 100% övertygad om att blindtarmen hade spruckit på mig. För den känslan skulle jag kunna tro. Så här ont gör det då. Du dö. Ja, jo. Det trodde jag att jag skulle låg. Man ringde efter dem land. Nej, Marie körde in mig till akuten. Men som sagt var, njursten är ju, alltså, att det ska gå så illa som dig är ju lite mer rare. Som det gick för dig. Så att få njursten behöver ju inte vara så traumatiskt som du fick uppleva. Nej, jag har hört om som har haft så jävla ont som har pissat ut 2-3 njurstenar som har typ 1 millimeter. Ja, det har jag hört. Såhär, men vänta lite nu. Jag fick ut bra mycket större än 1 millimeter. Men jag har ju haft njursten, men det gick över på en natt. Jag pissade ut skiten. Så jag hade lite ont. Det kändes som att jag hade ont i ryggen bara en natt. Det var inget mer än så. Ja, men, Kan tjejer få njursten? Ja. Oh, ja. Och gallsten. Vad är det för skillnad då? Gallan är väl mer annat organ än njuren. Nej. Vad sliten du är, Björn. Har det varit en lång vecka? Nej, trött han vill ha mycket. Ja. Och så var på veckor en 6 på morgon. Ja, oh, shit. Vad är det för 100 ras? Jag vet inte. Det är en chihuahua papillon. Men jag skäms att säga att det är en chihuahua, för han är så stor. Han ser ut som en schäfervalp. Det är helt orimligt. Han är inte bara fullvuxen då? Nej, alltså, vi har ju 2 stycken chihuahua papillon blandningar innan. Och det är ju så här. Men han är ju så här. Men jag älskar den ändå. Han är så mammsjuk. Ja, det är han verkligen. Det blir konkurrens där, mannen då? Han blir lite sur. Men alltså, jag har inte knullat mycket sen vi hämtade vart med min midsommar i alla fall. Det är inte så att man kan titta tillbaka på mitt liv den här sommaren och tänka. Nej, och det var sommaren han knullade ihjäl sig. För så är det inte. Sen har ni ju ungar också. Ja. Jag håller inte på med. Och smitt in på toan och Ja, du får smitt in på toan. Så löser det sig. Ja. In på toan med hem. Så är det. Ja. Cred till dig. Du måste börja kalla det så nu, Peter. Vadå? Fråga bruden sen, ska vi... Ja, precis. Ska jag gå in på toan? Då lär jag få en rätt förvånande blick. Ja. Är det en örfil? Hur kändes det att komma tillbaka till podden? Skitkul. Efter 2 år. Alltså skitkul, verkligen. Vi har ju inte förändrat oss gör mycket då. Vi har ett nytt ansikte. Peter var ju med sist också. Ja, då skötte han ljudet. Jajamän. Och sen är vi minus. Men alltså, jag älskar det här gänget. Jag älskar det här gänget. För att alla är så jävla ärliga. Ni är som oss. Mm. Det är det som är så kul. Varje person är unik. Ja, skillnaden mellan oss egentligen är ju att vi lägger inte ut när vi knullar på Pornhub. Nej. Men du vet ju. Men vi har många bokstäver runt om på det här bordet då. Och vi har hela alfabetet. Ja, det har vi. Utom I och Q. Ja. Nej, men alltså det känns jättebra. Vi ställer upp när som helst. Cool. När Peter ska gifta sig skulle vi vilja ha några som ska inte gifta mig. Ska du inte det? Nej. När Peter ska... Jo, det ska. Du sa ju det. Är du CP eller höll inte på? Kom och bröttes på baksida. Nu kan du inte säga det podden, för då kanske hon får reda på att... Men hon lyssnar inte. Gör hon det? Jag vet inte. Jag hoppas inte det. Jag säger det men andra som kan, jag känner lyssnar du kan inte. Du kan inte sitta och säga, nej, jag ska inte gifta mig. Så här, det kommer med tia. Älskling. Jag ska inte gifta mig. Vill hon det? Men ert mål är att gifta er. Jag vill gifta mig. Ja. Björn? Klart du vill. Ja. Men det är pengar då. Kommer inbjudan då? Ja, absolut. Ja. Allihopa. Ni hedersgäster. Det hade varit jävligt king att få tag på fler folk som gillar att knulla public. Och gå in i en aisle. Så är det. Så folk står och knullar på sidan. Ungefär som ett MC-bröllop. När man backar bak mottrycken och står och gasar. Så står folk och pular. Alla kärringar blir vansinniga. Ja, vilket jävla bröllop. Ja, magiskt bra. Men det är klart ni är välkommen. Annorlunda. Det första vi bjuder. Möj annorlunda bröllop, tror jag. Det är roligt. Ja, men du, drängen, har ju gjort... Alltså, det är ett fett bröllop. I Vegas med en dvärgpräst. Det är ju stenhårt. Ja, var det, en dvärgpräst då? Ja. Jag fick ju vara lång för första gången. Ja, det är kär det. Ja, men alltså, göra någon, alltså, en jävligt seriös grej. Men göra någonting kul av det. Eller och stå i en sleten, trött jävla kyrka. Och det är så här, vad fan? Det är det jag menar liksom, när jag säger att jag skulle gifta mig typ nästan som i skogsförå med ljuslingor och höbarder och sånt där. Ja.
lantligt. Det är nice. Ja, lantligt. Ja. Väldigt lantligt. Och kanske var, ha fast den in i lad. Mm. Ja. Typ. Nej, jag, vi kände ju, vi ville ju lägga cashen på att göra något roligt. Ja. Varför lägga det på ett bröllop kyrkligt när ingen är kristen på det sättet? Nej. Alltså, nej. Vi kände jag bara, kan gifta mig borgerligt. Ja. Nej, då blir det Vegas. Och det blir det. Häftigt tycker jag, skithäftigt. 1 april firar vi 5 år. Grattis. Ja, grattis till Marie som har stått ut med mig i 5 år. Oh. Ja. Orkar inte med mig. Grattis Marie. Ja, 5 år det. Oh, länge ändå. Ja, det är bra. Hur många barn har ni ihop? Inga. Har ni inte? Nej, nej, för fan. Nej, nej, det blir inga heller. Nej. Nej, nej. Det bestämmer inte du, det bestämmer kanske Marie. Han har bestämt det. Ja. Totalt har han gjort. Jag drog till Kristinehamn och klippte. Ja. Nej! Jo. Här ska inte bli några mer barn. Vet du vad han möt? Ja, det är klart. Hon var ju med på det. Nej, så här är det. Han runkade till och med i burken här. Ja. Han gick på prov. Men sprut, ja, kan du sprut då? Ja. Då kan det är så här. För alla våra lyssnare i podden. Nu ska jag vara lite personlig för första gången. Mm. Men det finns ju olika typer av preventivmedel. Allt från kondom till p-piller, ja, allt. Spiral, ja, krämer och allt. Min fru hade spiral. Mm. Fick komplikationer och skulle byta. Som jag. Jättekomplikation. Ja. Och då fanns det inget annat alternativ. Då sa jag, men då kan ju jag gå och knipsa mig. Varför ska du som tjej behöva krångla med henne vart 50 år? Alltså. Så då gick jag och gjorde det för att hon inte skulle behöva. Och det är care det. Ja, men det får jag applåd till. Verkligen. Japp. Sen att jag inte vill ha mer barn och det var lite egenvinning på det. Det pratar vi inte högt om. Det var ingen ego, det är det inte. Danne is the king. Jag gjorde för henne. Nej, men så är det. Jag går igenom det där vart 50 år liksom. Nej, ja. Nej. Men du kan väl vill köpla inte på igen va? Alltså, älskling, kan inte du göra det? De säger att man kan köpla på. Men det betyder att jag ska då gå iväg. Slicea upp. De ska hitta de brända för att de tar ut sädesledaren som en spiral, klipper och bränner ändarna, så ska de klippa av de brända. Ja. Ska de klippa av de brända ändarna och koppla på något typ av rör? Ja. Där, alltså, sannolikheten att man får... Fiber, typ. Ja, precis. Ja. Sannolikheten att det blir bra är ju inte jättestor. Så att, ja, det... Vart var det gjorde det? Kristinehamn. ADSL fortfarande. Betala färdigt själv. Ja, 250 spänn eller vad är det? 250? Ja, läkarbesök. Vanligt läkarbesök. Men nu är det Björn, jag har planer för dig. Och det skillnaden är att det är lite mindre mängd. Mm. Ah, ja. Trycket är inte riktigt... Ja, men du kan spruta ut i alla fall. Ja, men jävla pung du hade då. Ja, det när den var svullen. Oh, det var ingen dålig säck jag kom hit med då. Nej, det var det första gången jag såg din pung. Då var den nyopererad. Ja, jävlar alltså. Ja, det var bra säck. Det var grande. Alltså, ja. Jag ljuger inte om, den var nästan som en handboll. Ja, alltså lätt. Va? Jag kunde inte gå där. Balla, ballkula. Har du bild på det här? Nej. Har du bild på det? Jag tror det var jag och Charlie som satt där. Alltså, helt chock. Och det var... För att då ville jag se den. För han har sagt att men den är stor, vet du. Och sen så hade han precis gjort det där och det var... Alltså, det är sjukt. Jag har aldrig sett men något sånt innan. Men det är innan. Alltså Danne jävligt snällt. Skjuts mot Marie. Ja, men så är det. Hon vill heller inte ha barn. Och det har vi varit överens med. Från när vi det var manligt. Så varför ska hon krångla? Jag vet själv hur det är när jag har satt in spiral och det var ett helvete. En och en halv timme kanske. Så är allt över, inklusive restid och hela rullet fram och tillbaka. Och du kan fortfarande sprut. Ja. Ja. Nu brukar men samtidigt, konsistensen var ju sist och där då. De första skjutorna efter operation. Det var som typ... Kändes det lika då? Ja. Mm. Men konsistensen var som filmjölk som har stått framme för länge. Det var såhär klumpigt. Och, men, du! Och typ det var länge sedan du tömde då. 15-20 skjutet. Femtonde, tjugonde skjutet, då var det, kom det med så här lagrat blod. Oj. För då var det orange. Har du inte läppt den? Jo, men det låg ju kvar i rören. Det är därför, efter varje operation så, du får lämna ett spermaprov på sjukhuset för att se så att det inte finns några vad kvar. Vad tittar på runt, tidigast 3 månader efter operation. Seriöst. Men du ska helst ha skjutit ut minst 30 gånger. Men helst 60.
Ja, det är ju typ varannan dag i 90 dagar. Oj. Vilket gjorde att jag fick föra dagbok på vad många gånger jag sköt. Så Birra fick jag skriva shooting blanks på en canvas. Så jag har dragit streck varje gång jag runkar, varje gång jag knullar. Du vet, så här olika streck. Ja, ja, jag har kvar. Det blir nästa poddavsnitt. Så ja, jag har sköt ut 50 gånger. Ja. Trött. Alltså, ja, jag hör allt. Ja. Nej, okay. Så det kan jag rekommendera. Ni som inte vill ha barn, do it. Ja. Eller ni som har fått barn och inte vill ha fler. Men du måste, berätta, du måste berätta hela historien. Vadå? Med tavlan och allt. Sista runken. Sista runken? Sista runken du gjorde innan du skulle dra och lämna prov. Ja, den gjorde jag här. Gjorde det? Ja, men du fick ju bara lämna in sperman i koppen du fick, som du skulle lägga i. Fick inte vara äldre än 4 timmar. Och du kunde bara lämna in provet på sjukhuset mellan 10 och 12. Okej. Okay. Så jag kunde ju inte dra ur den på morgonen hemma klockan 8. Nej, det går ju inte. För då är det ju för gammalt. Ja. Så jag var tvungen att gå in här. Så jag sa ju det. Vad tittar du på då? Vad tänkte du på? Ja, vad tittar du på nu? Får höra nu. Ja. Jessica duschen. Ja, det var så. Växelspaken. Men hur som i alla fall. Jag fick gå in här på toan. Ja. Och så satt jag där inne och tänkte jag måste dra ur den här nu. Och du vet, ja, det var svårt så in i helvete på kommando och så. Men när jag sitter där och rycker den lilla spiken jag har den stora pungen. Så hör jag från utsidan. Dra! Dra! Var det dra! Då stod de utanför. Jag vill inte säga att du skulle göra någonting. Men sen kom jag ut också med koppen och så sa här är det Peter, han håller på att spy och han håller på att spy. Hade bara en så här liten burk. Man måste ju stötta en broder. Ja, ja. Exakt. Exakt. Så att ja, det var sista gången. Sen har det... sista riktigt. Du frös inte in heller va? Nej. Nej. Nej, för fan. Han sköt näst sista i frysen gjorde han. Det sjuka är... Så jag skrapar av han och bara mulen han om dagen. På frysväggen där inne, ja. Men det sjuka är att en del har sagt till mig så här. Ja, men tänk om det händer dina två barn någonting. De är med en trafikolycka och det var svårt. Man kan ju inte skaffa en unge till för att ersätta två. Ja, nej, nej. Nej, det går inte. Och så... Veckan, så... Han som sa det borde få mitt kort. När jag är gammal. Oh, Jesus. Men så, det har jag också tänkt på. Det spelar inte mina roll. Du. Ja, men du höjde nog volymen. Nej. Jesus. Du kopplar nog på volymen. Ja, det var sa du högt. Ja, högt. Jag tyckte du sa hett. Nej, nej, högt som fan. Vilken är hans där då? Ja, men det spelar ingen roll. Okej. Okay. Skitsamma. Det är högt. Nej, men vadå? Jag har också tänkt så här. Nej, jag har ingen barn. Vem kommer ta hand om mig när jag blir gammal? Ja. Men du kan ju skaffa barn bara för det. Nej, nej. Men många gör det. Jo, men du får väl polare på hemma. Ja, men sen så är det också skit i alla de här tänka om. Du kan koppla tillbaka det. Det är ju inte svårare än så. Ja, det är sannolikheten. Men det kastar väl en del, gör det inte? Ja, det lär det göra. Jag kan bidra med sperma, det är lugnt. Jag har precis en surrogat. Kom in där, Krille. Ligg lite. Det kom till att någon får ligga hemma hos mig. Jag sprutar svårt så jag kan spruta från Karlstad och så landar den i Kil. Kanske på vårat fönster. Märker vi när det är en drönare utanför och så kommer det... Ja. Då vet ni vad det beror på. Drönar manna från skyn. Ja, ja. Gör det. Jo, men gör det. Jo, men vi fixar ställning åt dig så du kommer upp i fönster. Du blir en riktig sån fönstertittare. Nu ska vi planera det här. Vilken våning bor ni på? Högst upp. Två. Ja. Ja, men det är lugnt. Du, ska han ha en lösnopp med sig? Drönaren. Ska han ha en lösnopp med sig? Ja. Kör det fram och tillbaka med. Ja. En liten sån minifackmaskin. Gulligt. Du kan ha en handväska så blir du sugen. Kan du gå in på toa på M eller provhytten? Provhyttsex är ganska vanligt på porna. Ja. Vi har haft det. Har ni provat? Ja, det har vi. Nu kommer det pappa och skämt igen. Nej, men. Det har vi. Fast vi, det blir alldeles i spelinnet. Vart var det då? H&M här. Har vi inte gjort någon på lager när det fanns i sju? Ja, det har vi också gjort. Men har ni några sådana alltså ställen som ni har planerat att där skulle vi vilja ligga? Nej, alltså vi bara gör. Ni har ingen bucket list liksom? Det hade varit coolt att göra det på den här bilen som står på lekabtaket. Ja, men hur har man sett då? Fan, vad häftigt. Bara klättra på bilen. Är det med stege?
Man kan, om jag lägger ut en film för det, kan jag bli anmäld då? Ja. Det kan du nog. Säg att det är green screen. Ja, så att du lurar mig. Ja, men du gör, då gör du ett brott plus att du filmar och lägger upp det på nätet så att folk kan se det. Så nej, gör det inte. Inte för det första så får man ju definitivt inte klättra upp på taket. Nej. Nej. Och inte på bil heller. Nej. Men det skulle vara häftigt. Det skulle vara häftigt. Eller en luftballong kanske? Ja. Har ni någon favoritställe? Hannes. Ja, det är där ute. Vad är det? Ja. Det är för oss invigna i sex dogging i Kil. Ja, precis. Så är han ligger en gång per år. Vart ligger det då? Det ligger utanför Kil. Mitt emot slalombacken typ. Och typ slalom. Är det, men det, vad heter det? Det finns mer ställe där nere som är fint. Vad heter det? Ja, Hannesudden. Ja, men, Hagudden. Vad heter området? Hannes. Vad säger du? Nej, men alltså, nej. Tänker du på Hagudden? Nej, jag googlar det jag tänker på. Vänta. Ja. Fryksta. Ja, där kom det. Ja. Är det i närheten av det? Nere vid, ja, nej, där. På andra sidan. Ja. Okej. Där är det liksom, folk vet ju att vi är burkeknull där, så att det kommer ju med båtar och grejer. Ja, det har ni någon film på när de har Null safari. Ja, det åker förbi. Ja, det vet, det minns jag några klipp när ni står och knullar ute, så när du kommer och så säger du, jag ska matfiskra lite, titt, nu är du hungrig. Ja, just ja. Då vart de ju hungrigt här. Men får man inte prestationsångest? Jo, det är jävligt svårt att filma och... Det är svårt att filma och vet och kom samtidigt. Ja. Jag tänkte mest på när folk tittar, ja. Men... Nej, jag tänker att det blir inte så mycket faktiskt. Inte om det är nära. Vi knullade ju i Hagfors vid sjukhuset utanför där. Då var det kärring som stod och glodde skitont på oss. Men det blev det är ett stenkast från jobbet där. Jo. Det var Peter som var kärring. Det var jag som glodde var med peruk. Men om ni vill bli påkomna så skulle ni ju kunna köra utanför Peters kontor i Hagfors. Det går inte, för det är uppe i skogen där. Perfekt. Det är ju inte. Det är det ju. Det är liksom påkommen, det är ju noll. Ja, men du kommer ju på. Jag jobbar ju. Ja, men du kan ju titta. Tittar ut. Ja. Det var bron över bäcken där. Varsån? Ja, den lilla där ja. Kugghjul där, menar du? Jag vet inte. Det var en träbro. Ja. Ja, men det är det. Ja. Det är nästan här, tror jag. Jag är inte så cool på Hagfors, jag vet vart matställena är. Men det var inte dåligt att du visste ändå. Jag jobbar ju där. Jaha. Jag sitter i polishuset. Inte som polis. Nej, såg du min? Ja, det var därför jag sa inte som polis. Ja, jag tänkte så, va? Ja, nej. No way. Men på tal om det, hade vi bokat förresten snuten? I september kommer det en polis hit. Cool. Oj, oj. Någon gång i september. Jag har sagt att tisdagarna är bara att hojta till. Han skulle kolla sitt schema så kommer han. Fett. Jag sa det att vi kan väl... Alltså, vill inte du gå ut med vem du är så kan vi ju lösa det. Ja, ja. Nej. Inga problem. Cool. Han är hundförare också, så är det någon som vill testa... Ja, 100% bit mig. På riktigt, det måste jag få prova. Med arm? Ja. Kan man göra det? Vadå? Du springer med en arm och så kommer hunden och hugger dig. Nej, det vill du prova det? Ja. Går det ordna det? Ja. Det vill jag testa, ja. Ja, det kan dra axlar och le på dig. Det är därför jag vill testa det. Du vill få världens kickare där. Det kommer... För det du menar det här? Att du... Ja, det är chef. Ja. Jag har testat det, men jag tror inte att det var med en polishund jag gjorde det. Nej, men gör det ont? Nej. Vad var det för någon hund då? Jag kommer inte ihåg, det är så jävla länge sedan. Nej, men det var någon sån här kamphund var det. Kommer du ihåg när jag provade det, drängen? Jag har video på den någonstans. Det är vanlig kamphund då. Visst inte det? Det var du och jag. De två var med också. Ja. När Jessica säger, ack det var en hund, han gillar inte killar. Nej, det är lugnt. Och så smack så det. Så tog han mig på armen. Men det var milt det. Han bet ju en kompis till Björn i helsena. Så att han nöblöd. Och han gick hem till tjejen. Åh gud, jag blev bet av en hund. Och så berättade jag för henne att det var en chihuahua. Hon trodde det var typ en kamphund. Det måste vi prova. Nej, men 100% anmäl mig på det. Ja, men skydd. Ja, men alltså... Hallå. Ja, ni vet ju vad jag har jobbat med. Jag har varit på en del hundträningar. Ja, men jag är lätt på. Det var coolt som fan det. Ja, det är inga problem. Hunden kommer aldrig komma ikapp mig. Nej. Vi kan köra. Men du kommer inte försöka springa ifrån honom. Du får stå så här. Nej, du ska springa och hunden ska jaga. Så hugger hunden när du fäller dig. Åh, vad sjukt. Ja, det är det jag vill prova. Men vi kör. Det har jag inte testat. Kommer han välta dig? Ja. Jag slänger dig i backen.
Han måste skönner det, gör han. Ja, så länge han är medveten om att han ska bita i den här kuppen på armen, så han inte tar andra. Du får markera med armen. Ja, så det gör de. Lätt att jag provar. Kolla vad jag gör med benen när Björn tar mig på fetta. Jag lyfter upp benen, ja. Det är så roligt att våran hund, när man ska liksom klia, så gör han exakt som mig. Så jag tror han har lärt sig. Han har markerat att nu är det gött. Ja. Sådan matte, sådan. Luktar det gött på fingrarna, eller Björn? Ja. Luktar det gött på fingrarna? Oj. Jag luktar ingenting. Det gör det aldrig. Det funkar bra det. Alltså, ja, ja. Lukten här. Från hundtävling till fettlukt. Ja, visst. Men alltså, du måste ju vara tvärbekväm med din kropp, liksom. Noll skäms så. Jag skäms inför någonting. Det är rätt cred ändå det. Ja. Liksom, faktiskt. Det, jag tror det är därför vårat sex är bra, för att inte jag är såhär, nej, jag kan inte ligga på den sidan, för då ser jag ut så. Liksom. Och det är cred. Ja. Skiter i, bara kör. Och ja, det tror jag inte har varit. Jag kan spela in film med osminkad och grejer också. Ja, det köper jag. Men sa du inte förut att du hade lagt på dig lite kilon så du inte ville lägga upp? Ja. Ja, men det var... Det är lite bättre nu. Ja. Nu liksom... Ja, för fan, det är ju knulla 4 gånger idag. Det är mycket kalorier det. Ja. Vad är det där? Jag bara snabbt. Jag visar bara. Danne en film här. Ja, hunden. Det är bara lite snabbvisar. Vänta, får se. Är rätt bra ändå det. Ja, det är det. Jävlar. 4 gånger. Ja. Vi möter bara upp polisen ut på Sjölman och så löser vi det innan på 100%. Ua fett. Ja. Fettigt. Ja, fettigt. Fettigt. Fett. Kan vi få... Avslutningsvis här nu i podden. Kan vi få ett lexikon av Jessicas snuskigaste ord. Dra bara det snuskigaste ordna du kan rätt upp och ner. Allt från kuk, fitta, ja, men du vet. Keggväck. Eller det kan också vara en mening, eller? Nej, men det är sådär. Fitta, kucken, rövare. Slyna, hora. Slyna, hora. Luder. Gud, jag vet, jag står still. Men kan inte du lägga till då vad hon säger? Vad är det vanligaste? Hör mig som ett luder. Åh, never det, man spött på mig. Säg att jag är äcklig. Ja, det säger jag. Lägg en snuggig panna på mig. Ja, det ska inte vara något så här kärleksfullt sagt. Det ska vara liksom nedvärdering totalt. Säg så, spött mig i hår och kalla mig Lars. Lars. Och det hade varit snuskigt. Vad sa du? Okej, okay, Lars. Nej, då tror jag väl att det är otrogen. Ja. Fan, spött på mig. Och knull mig som ett luder. Det är... Ja, du. Det är nedvärderande. Och spötte på någon. Jag får ju liksom spark så här på Björn för att han ska vara ännu mer rå i mun. Desto råare han är i mun, desto godare och knull. Du får ge en rå hypnol. Vad kan du säga då? Ja, allt möjligt. Det verkar inte finnas någon begränsning om du säger. Nej. Det är väl luder, äcklig du är. Ja, och som ska vara rollspel. Ibland får jag säga att systern är mycket bättre än något så här dumt. Hela... Ja. Varenda gång vi knullar har vi några rådspel, ja. Eller jag har det. Typ så här, jag knullar med det fast jag har pöjkvän och bla bla. Det har jag sett en film när jag har lagt upp. Ja. När ni är inne på toa och hon, ja. Hon pissar och sen så... Då suger hon av mig. Ja, exakt. Den, och då är det lite rollspel att du har flickvän och... Ja. Men jag vet inte varför jag går igång på det så jävla mycket. Nej. Alltså det jag gör det. Är förbjudet. Alltså jag hade haft jävligt svårt för att köra rollspel. Nej. Jag hade ju aldrig kunnat valt någonting seriöst. Jag hade velat vara typ hockeymålvakt. Nej. När jag kommer in i lägenheten så ska hon så här prata med dansk accent. Lägg den i plocken. Jag kommer plocka av mig plocken då. Så stöter jag på dig. Nu ska du få klubba. Ja, exakt. Ditt jävla pucko. En hård. Nu jävla ska jag puckla på dig. Jävla pucko. Jag har ni kört rollspel någon gång? Aldrig. Det går inte. Men har du provat? Varför går det inte? Alltså, man känner ju sig löjlig. Förstår du vad jag menar då? Nej, alltså. Jo, men alltså den här, jag kan inte riktigt gå in i rollen. Förstår du vad jag menar då? Typ jag ska vara brandman. Åh, det här brinner. Nej, men sånt rollspel har man. Eller kom in som polis. Vad har du gjort för dumt? Ja, jag ska arrestera dig. Men vad skulle du valt då?
Alltså jag vet inte, jag tror jag hade haft svårt för det. Men det jo må- men kan du bara liksom vara så här att du kan, ja jag har fläckvän men jag knullar den då. Gillar du rollspel? Nej, jag har nog inte introducerat det heller. Eller har nog inte kommit på tal skulle jag tro. Alltså, alltså det missar någonting för det är skitkul. Vad är inbrottstjuv? Ja, det har vi också varit. Och så våldtar han. Men det vet jag ja, nej. Jag ska erkänna att det jag tände mest på är när han våldtar mig. Är det så? Ja. Det är sant. Men sånt kan ni inte lägga upp. Det blir sånt jävla väsen. Vad tycker du om det då, Björn? Nej, jag spelar med bara. Ja. Han hon, är lika förvarsan. Med allt som hon gillar går igång på. Ja, det är så kåt det är, det är så kåt det bland. Så känns det ofta som att killar är ju. Ja. Det, det, om de är... Det de gillar gör det bättre ja. För ja, Karn. Det tyder på att du som Kär gör ett bra jobb. Kär, ja. Så är det Kär, ja. Sen. Ja. Här var det en sån. Jag måste komma åt den. Är det inte det? Är det därför då? Kan du rollspel? Nej, för i helvete. Nu kommer det inte ens vägen in här. Du måste ju klara det. Fläke på, ja, men det är klart, på dina klarar. Bene. Det är klart, jag vill slicka dig på lille läderlusen. Kom in. Vad sa du? Läderlusen. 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 Kommer in som tysk. Läderlusen. I habe direktet ubet 200 adult movits. En von 2 affords. One bust ass to mouth. Det låter som en sån här porrproducent. Ja. Han är ju det. Det, ja. Det jag skulle inte nej, men det, ja, nej, jag... Någon du inte har en relation till skulle jag kunna rollspela. Mycket lättare än någon du har en relation till. Det skulle kännas det konstigt pinsamt. För mig. Jag och Marie bara så här. Ja, men du, jag knullar syrran din. Hon är bättre än dig. Och sen sitter vi där sen. Ja. Like a gut baby. Ja, det är ju roll. Nej, det. Men jag vet att jag tror jag konstig, eller? Nej, verkligen inte. Nej, nej, definitivt det är inte. Konstigt, men jag skulle nog ha svårt för det. Jag tror jag hörde från en kund eller om det var något TikTok-klipp eller vad fan det var. Någon som berättade att det här paret då, de brukar bestämma en restaurang. Mm. Så går de dit och liksom låtsas. Ja, men så vill, första gången. Så vill jag göra. Att man inte kallar på en träffelse först. Ja, men exakt. Men det är så jag vill göra. Trevligt, vem är du? Alltså, det kan man väl testa i alla fall. För det är ju uppe ett sånt, tycker jag. Ja, det var kul. Du sa, var ni en björn? Oh, det är just att gå in i rollen. Hålla rollen jag som är det svåra. Det, är ju, ja, men det var ju bara svårt när vi ringde telefonen. Ja, exakt. Nej. Det går ju inte. Nej. Det är där, man, att vara i rollen, att inte släppa karaktären. Det är väl det som är det svåra. Men det ska du ändå ha cred för. Fast det är ändå så du, att, på något vis. När... Och hålla jag spelar mig själv, ja. Ja. Ja, för sig om man ligger så om det är första gången, men ändå att man ska låtsas man inte känner. Ja. Men det är nog liksom för att jag känner mig så trygg med Björn, liksom allt sex och grejer, så jag tror det är så. Ja, vi har gjort allt typ. Gjort en del ihop. Ja, jag skäms inte för någonting. Det ska jag göra med bruden, så ska jag sitta och läspa hela kvällen. Åh, vad supersnygg det var. Ja, då blir du då verkligen där. Fast slicka det på musen. Jag flickar i där det fittan. Klicka. Har ni tänkt på att folk som läspar alltid väljer ord med massa s i? Ja, det har jag hört. Och så man, då blir det att man tänker på det hela tiden. Så blir det gör de det för att öva in och någon gång lära sig, eller är det bara... Jag tycker det är kul att ordet läspa har ett s i sig. Ja. Hjälpar. Ja, läspa. Läspa. Supertekniskt. Eller läfter. Läspa. Våra lyssnare, vart hittar man er då förutom Pornhub? Vad ska man söka på? Vad har ni för konton där man kan... Scandal Beauties, Cine Girls. Och nu ska jag börja lägga ner mig på OnlyFans. Yes. Ska jag göra. Där ska jag verkligen nu lägga ner mig. Det kan vara bra. Ja. Jag ska lägga upp lite fotbilder. Nej, gör inte det. Nej. Alltså, jag är ärlig. Och jag är, alltså, de där fötterna var är... Var är jag förstår att han inte knullar dina fötter. Jag förstår att inte Björn knullar dina fötter. Jag är brutalt ärlig vad det gäller saker, men det var bland det mest nästiga. Alltså. Hon har dragit i kyrkan med fötterna. Vad dör de åt? Jaha. Jag får krya på dig. Mm. Du tjänar pengar på Kry. Nej, gurka. Många lyssnare har ni nu? Totalt, har ni någon mål eller? Alltså, vi får ju den frågan mycket. Ja, det får vi. Och det är jävligt olika. För
det blir jävligt skevt för... Om ni passerar miljonen. Beroende, ja men nej. Alltså det beror på vilka vi lägger upp. Vi har ju lyssnare som lyssnar direkt på SoundCloud. Vi har lyssnare som lyssnar direkt på Spotify. Ja. Vi har lyssnare som lyssnar på Spotify och podcaster. Vi har lyssnare som Instagram. Lyssnar... nej, inte på Instagram, men kollar på YouTube. Alltså de enda... Beroende på vilken typ av gäst vi har med. Jag menar, Gurka som gick förbi här nu. Ja. De avsnitten ligger väl över 10K på... Var det den som tatuerade? Nej, det var ett rockband. Men plus, vi mäter och vi kollar också bara statistiken på SoundCloud, Spotify och YouTube. Ja. Mm. Typ Acast, podcaster, då kollar vi inte ens. Nej, precis. Men tillsammans på de här så är det typ 1500 per avsnitt. Alltså som följer alla avsnitt. Sen så är det ju massa som lyssnar bak i tiden. Vad var det vi kom fram till att vi har, om vi tog ihop alla den statistiken vi kan komma åt. På en månad så var det väl ungefär 40 lax. 48 000 spelningar. Åh, jädrar! Så det är rätt bra. Fan. Och vi kollade förut också. På bara Spotify har vi fått 250 000 nu. Ja. Men det är ju skitbra. Ja. Ja, verkligen. Okej, till oss då. Åh, varför trycker jag på fel knapp för? Det är ju bakfull. Ja, det är jag. Det är jättebra. Bra, bra, bra. Säg till dem. Du bara king och alla bra, bra, bra. Nu närmar ni en miljon. Det tar sig, ja. Ja, på YouTube har vi fått 100 000 också. Senaste 30 dagarna på Sound... Nej, jo, SoundClass är det 13 169. Ja. Och det är plus 38% jämfört med innan. Så den har ökat. Så 13 169. På TikTok hade vi... Jag gör ju så här småklipp från podden och lägger upp på TikTok. Ja. Och jag kollade statistiken förut. De senaste 28 dagarna har vi fått över 300 000 visningar. Oh, yeah. Jag kan säga så här då. Du har ju lite att göra efter det här avsnittet i alla fall. 450% upp eller något sånt här var det där. Du har att göra efter det här avsnittet, du. Jävlar. Du har att göra efter det här avsnittet. Så titta in i kameran där. Och så säger du, hej, jag är Jessica. Och så klipper vi ihop någonting till TikTok. Nu ska jag gå fram och jag ska säga. Fredagsmys med Fanny. Utan Fanny menar jag 1,1 000. De brukar ligga på typ 200-300 fredagsmysen. Så den har ju ökat i böttan. Promenöt också 1,1. Men jag ska se senaste... Promenöt. På 7 dagar är det 9,468. Oj. På Spotify. Men det är ju... Det har ju köttat klippet förra veckan. Vänta... På 30 dagar är det 33 000. Så det har ökat. Mm. Och så är 19, 33. Ja. Och det var ju, jag la ju upp någon video när jag sa det här med att om ett träd faller i skogen och ingen är där, är det någon som hörs det då? Ja. Den har ju fått 100 000 nu redan. Oh. Oh, så när vi får så mycket views på de där, då får vi även, det boostar oss som fan gör det. Ja, ja, det är klart det gör. Nej, men det, alltså, det är jävligt tacksamt att... Jessica skulle säga något, va? Ja, precis. Jag tänkte vi kunde göra en sån riktig clickbait-grej. Att hon kollar in i kameran och säger att Jessica, jag är med i Drottninggatan. Bam, bam. Nu. Hej, jag ska säga här. Jag är med i Drottninggatan podcast som är skitbra. Och hon gillar fett hör då. Ja. Och spräckt. In på hennes OnlyFans. Vad ofta kan man spricka då? Det måste göra dretont efteråt. Nej, alltså det svir lite grann. Det gör det ju. Lite grann. Men det, men det är ju typ gött. När vi får små spräcker på förhuden. Det svir ju liksom. Ja. Pissar ibland och så ja. Det kommer piss i spräcka. Han, vi knullar sönder hans kuk ofta. Ja, men hur fan ser feta ut efteråt? Han har varit klöven flera gånger. Men nej, men det syns väl inte, du tänker eller? Att det är en spricka nej. Som är så här typ. Ja, nej, men jag fattar att det är bara lite... Ja, lite snitt typ. Svullen och... Ja, men ett sånt litet sår där har känns som det tar tid att läka. Ja, kille, har ni sett ett klit som är så här skitkåt och svälld? Ja. Ja. Först gången jag hade det så trodde jag att det var något fel på mig. Så jag visade min kompis där. Mm. Ja, det ser ju som en liten barnpenis typ. Ja. En barnpenis. Alltså, så stor har jag aldrig sett. Det är ju så. Han svär. Ja, svär. Kan ju ingenting. Du är frågolig. Jag fattar exakt hur du menar. Ja. Men så mycket svär är det inte. Jo. Nej, inte så att han blir som en liten penis. Nej, men så att det blir... Som en ärta. Ja, exakt. Ja, man märker att han är... Det blir ju inte som en barnpeck. What the fuck? Men det är så här. Och så blir det lägger... Nej. På riktigt? Ja. Har du aldrig sett? Det är ju bara jag som är gammal. Nej, det är jag också. Jag är gammal. En småpöjk i det här brevet. Det är inte läckrat än. Vad heter det när man gör så?
Vad kallar man det? Jag leker överlevare. Ja, men när du skapar en eld så. Ja. Friktion. Nej, men jag ska göra friktion. Finns inte ett ord för just själva damm. Friktion stämmer in väldigt bra på det som med spricka. Ja, men vet du vad jag menar? Ja. Om det finns ett specifikt ord för just damm. Ja, det är friktionsspricka det är. Ja. Jag menar när du skapar elden. Ja, nej, nej. Det är ingen friktionsspricka. Menar du när man skapar en sån gnugga? Ja. Ja, det är väl du vet då? Ja, just friktion. Friktion. Jag vet inte vad det kallas på... Fittron. Men jag vet inte vad det kallas på, i orten, men... Nej, men friktion. Jo, friktion är ju inte... Alltså, jo, jo, det är det du gör, men... Alltså, i orten, överlevnad. Oh. Meck kallas det. Meck. Meck, det är namnet det. Vad heter själva sättet när ni skapar eld? Ja, jag vet inte, men... Kolla då. Jag får kolla det. Du är duktig på Google. Du är duktig på Google. Alltså, pejker och telefoner. Ska ni kolla upp allt på Google? Och han kollar upp allt på Google Maps. Jag avskyr det. Man måste ju få svar. Ja, man måste ju få svar på den här frågan. Jag har VG-geografi och jag vet ingenting. Jag vet inte vart Portugal ligger. Var en manlig lärare? Ja. Klädde du lite slappig? Ja. Kärsjol och urringning. Ja, då har du svaret där. Men du, alltså... Yep. Ligger Portugal i Brasilien? Nej, det ligger till vänster om Spanien. Ja. Sydväst. Åh, jävlar! Jag har glömt en grej, ja. Det har jag. Peter? Vi har haft ordet, vad är det med dig? Repeat. Battery pack! Repeat. Säg till dem. Veckans svåra ord. Men är du full eller? Peter Pan. Battery pack. Repeat. Men vi har haft det. Vänta. Har du förbi? Har han glömt något? Ja! Va? What the fuck? Vad är det här? Vad är det där? Vad är det här? Är du alldeles bra? Vem var det? Öppna. Shout out till, nu ska jag bara titta här nu. Johan, här är en, Johan Hövler. Johan Hövler. Ja. En lyssnare på podden som även har varit snäll och lånat ut en grej till kameran åt oss som vi har haft typ ett halvår som man nu har fått tillbaks. Öppna då. Det här är öppna. Andra tavlan jag får. öppna, nu är skit i fickan. En bild på din namn. Ja, jag ska se det. Veckans svåra ord med Peter Pan. Battery pack. Ja, ja, ja. Han har ju seriöst skrivit orden här. Ja. Visa kameran. Det här var skithäftig. Jeep, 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 jeep. Gör så här, läs igenom alla svåra orden då. Det är tvärmånga. Vänta. De där ska du kunna utan till. Det är jättemånga. Du... Gör så här, gå igenom alla orden. Jävlar, jag kan inte alla. Ja, men försök, kan inte alla? Försök. Nej, jag kan inte gå igenom alla, men du vet, det är typ 50 ord. Ja, men det går väl fort? Nej, det gör det inte. Ah. Kort. Men nej, vänta. Får jag fråga en sak? Vad kvar du säger? Veckans svåra ord med Peter Pan. Battery pack. Repeat. Dendrofil är med här. Vad snygg du är. Det är ju birrare, träknullare, rabatter. Sen akklimatisering är med. Blasé är med också. Buttoloblater. Linda Arsenal. Nosofotnepotism. Han har ju fått med fett många ju. Ja, men läs igenom alla. Ja, men, kotteri, andhum, homo novus, det är jag. Altruistisk, lyens, dendrofil, vite, banalt, domestera. Flagmatisk, fabel, fatigera, alienation, socioekonomisk, kålsupare, juvenila, rummetroll, blasé, hänförande, buttoloblater, Peter Pan, Barry Pack, repeat, lidelsefull, arsenal, domesticera, nosofobi, nepotism, gnejs, och så har vi chiffoné, koprofil och paraplybegrepp. Paraplybegrepp? Det var mörord. Han, alltså det här är ju... Vad bra gjort att sätta ihop det där. Ja, det är främt då. Han har gjort en fett snyggt också. Den ja. Bra tavla. Ja, gud ja, den är ju... En skithäftig tavla. Men du ska kolla på den där varje dag, så ska du lära dig alla ord. Det är jag som har sagt om. Det är ju andra tavlan dessutom. Mm. Är det? Är det? Ja, jag har fått en T-fan-grej har jag fått. Ja, det är fett kul, men första du fick där...
den repeat. Ja. Alltså, jag fattade ju inte först vad det var. Jag trodde ju att han hade suttit hemma och målat den där. Då tänkte jag så här, utan det kan ju speciala han. Men sen fattade jag att okej, den hette repeat. Den bara... Repeat and the window washer. Ja, exakt. Den var asrolig. Jag måste bara ta mig och lägga bort. Ofta. Hur känns det, Peter? Alltså... Vart kommer du sätta den där? Ja, han är rörd. Alltså det känns ju konstigt. Jädra vad snyggt det var. En bra känsla. Ja, den är råfet alltså. Den där är ju... Den är skitsnygg. Alltså jag vill också ha en sån. Ja, jag skulle precis säga det. Det där är ju något man kan göra prints av. Ja. Jo, men alltså det känns ju konstigt. Någon fattar mig. Har du fått någonting? Nej, jag vet inte. Har ni fått någonting? Yeah. Jo, folk har ju kommit ner och lämnat grejer. Men det är så här, jag fick någonting som vi satte på. Någon halsband och grejer som, vad heter det, älgen fick. Du har fått skriva allt och grann, ja. Sen fick du bäverhojt. Bäverhojt, ja, och kött. Ja. Jag har endast fått verbala saker. Jag kom ut från en butik i Kil. Så står en epatraktor. Det står två epatraktorer utanför. Då ska jag hoppa in i bilen. Är det du som säger det, kärle? Det men det sa ju Mattias son häromdagen. Det var ju skitroligt. Jävla roligt. Jag hälsade på honom och pratade med honom. Så säger han efter ett tag. Har det du som är Birra? Jag bara, ja. Men, det är kärle. Det är jävla roligt. Men jag vet många som ser upp till er. Alltså? Ja. Mm. Oh, fan. Tycker det är häftigt. Ja, det är kul som fan. Vi har ju många lyssnare och det sprids ju. Mm. Och det är mycket kul. Mycket. Och grejen är att med den här podcasten, alltså, det handlar om allt möjligt. Ja. Och det är alltid något intressant. Ja. Det blir aldrig tråkigt. Det absolut bästa är att man löser alla världsproblem genom kallbad. Ja. Jag testar nu att duscha kallt. Jaså? Det hjälper noll, kan jag säga. Ja. Men hur många gånger har du gjort det då? 15 nu kanske. Jaså? Ja, men vad länge gör du då? Jag gör det, ja, men tills jag inte klarar av att stå där. Jo, men pratar vi 10 sekunder nu? Nej, vi pratar 2 minuter kanske. Ja, men det är bra. Fortsätt. Ja, det är stengött där. Försök i alla fall minst typ en minut. Ja, men det är minst 2 minuter. Typ. Men kolla här. Alltså, ja, det ska vara det kallaste du har. Ja. Men du måste ju ändå hålla med om att när du tar en kalldusch, när du chockar kroppen... Att du inte står och har ångest och tänker på skit då. Du är ju verkligen här och nu. Ja. Men det är ju där som är grejen. Ja, men det är som att skära sig eller knulla eller vad som helst. För då är jag heller inte i ångest. Ja, nej. Då är det en sak där och då. Ja, exakt. Pounding that och sen kommer alla må bra grejer från kroppen. Ja. Endorfiner. Men efter så är jag tillbaka direkt. Ja, men fortsätt. Alltså, du vet, när vi började bada som mest, det var inte så att jag var ute och badade 3 gånger om dagen på Skutberget. Nej. För att jag... Alltså jag märkte att okej, det fungerar. Jag mår bra nu när jag gör det. Så därför gjorde jag det mycket. För att verkligen behövde bara klippa av, men stänga av huvudet. Och kallbad är next level. Dusch är gött, men badet är... Tatuering är annat. Ja. Har du mycket funderingar? Nej, inga. Inte längre. Vad gött. Ja. Jag bara blev hypokondrisk sista året i mitt liv. Jo, men... Kroppen raserar sönder. Ja. Du blir äldre, vet du. Ja. Visare. Mindset. Mm. Nu är det bara... Lyssnar du på podden? Ja. Du följer den? Ja. Vad roligt. Det är klart du gör. Ja. Men alltså på riktigt, det är världens bäst podd. Liksom. Alltså... Varje avsnitt, alltså, det är ju någonting som är roligt. Och det är så jävla mycket ni. Det är det som är så gött. Ni är jag kan lyssna när jag går på gymmet för att jag vill höra. Liksom, och jag själv skrattar ju liksom. När jag sitter och sminkar mig. Ja. Eller liksom, sitter och pysslar med naglarna eller något sådär. Ta fotnaglarna också. Nu har jag varit på dina fötter mycket. Men jag är i chock. Du kan få ta hand om. Men du som ändå är, du vet så här. Fixa lite botox i läpparna. Sminka dig lite. Mm. Silikonbattar. Alltså, varför skiter du det sista? Jag vet inte. Nej, du får fan ta tag i det. Jag löver. Ja, det är bra. Jag löver. Vad kostar en sån här? Drämmel. Det är bättre att jag går till en fotspecialist. Ja, men en sån där som de har. Slip. Drämmel. Ja. Nej, men du menar en sån här rund. Ja, alltså, den är ju nästan som att ni får ta den till verkstaden där. Ja, alltså det är bättre att gå till den som kan, tycker jag. Ja. Jag har fast mitt skruvsteg och så kör jag med rondell. Fredrik Westlund skriver till oss: jävlar vad man längtat efter det här avsnittet. Nej, tack Fredrik. Fredrik Westlund, vart är han ifrån? Säg någonting snuskigt till Fredrik Westlund då.
Fredrik Westlund. Hette han Westlund? Vill du se mig bli spräckt med min trasig fuckmaskin? Fredrik, gillar du det? I got that. Hon skulle ordna den på telefonsex med Fanny. Nu drog han väl. Det är svårt alltså, tycker jag. Jag blev ha telefonsex som jobb. Har du haft det? Nej, jag blev erbjuden. På dialekt? Jaha, du blev erbjuden någon som ville dra in samtidigt som du pratade. Ja, en som hade en podcast. Han skulle starta en telefonsexbolag. Och då ville han att jag skulle vara en sån här som pratar. Men liksom... Alltså det funkar om du inte kåt. Nej. Nej. För det är då det kommer spontant från dig de här klassiska pet mig fett hör du. Ja. Maria till och med drager från ingenstans du pet mig fett hör du. Så att, alltså det är ju en grej. Alltså skulle du, om du nu bara, jag ska fan ringa till heta linjen nu. Och så svarar de och så säger de så. Pet mig fett hör du då. Säg, vi säger det till den själv. Hade du tyckt det var gött? Nej, jag tror inte det. Jag vet inte. Hade du gått igång på det, Peter? Nej. Det som jag tyckte med Fanny var ju att hon... Hon var ju så jävla pang på. Ja, direkt. Ja, ja. Ringde, hallå? Åh, här är jag. Min kåt, den lilla fitta. Det var så här, vänt lite nu. Fråga hur min dag har varit i alla fall. Jag ska knälla min våta fitta. Det var, ja, men det är roligt. Alltså, det var svårt att hålla sig. Ja. Det var svårt att... Men jag minns... Vad sa du? Hur då hälsa? Ja, ja, ja. Hon alltså, han hade, som fan. Han hade svårt att inte komma liksom, så han höll sig. Så var det nog. Nej, men alltså, jag minns att hon gick igenom att hon hade två olika roller, men de här rollerna var ju exakt lika. Det kanske jobbar med olika. Nej, men det var typ olika namn och ålder bara på någon. Har ni inte lyssnat på det avsnittet, ni som lyssnar på det här, så lyssnar jag telefonsex med Fanny heter det. Och alltså, inte... Fredagsmys med Fanny. Nej, nej, det är två helt är två olika... Telefonsex. Telefonsex med Fanny, ja. Det är också ett av våra... I första avsnitt. Ja. Är det en robot? Nej, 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 nej. Det är en tjej som har jobbat som telefonsexförsäljerska. Som sitter med oss. Men hur... jobbar du då? Hon jobbar du hemifrån? Ja, men hon säljer ju... Telefonoperatör. Ja, nej. Ja. Jobbar du hemifrån då, eller? Ja, hon jobbar hemifrån. Aha, känner du bra? Ja, hon känner väl hyfsat. Men det var inte det roligaste i det avsnittet. Det roligaste är slutet. Det Birra får för sig att nu ska vi ringa och prata knulla med någon som sitter och jobbar med det här. Ja. Och vi hamnar på myslinjen där hon inte pratar knulla. Han bara, sitter där lite kåt. Ja, men du, då har du ringt fel. Hon var ju störst här med honom. Hon var typ som en kompis man ringde till när man hade tråkigt typ. Ja. Ja, det är, ja, men jag tycker att det är cred till tjejer som jobbar med det liksom, som kan vara låt kåt hela tiden och det tycker jag är häftigt. Fast det var just det som var. Hon låter inte kåt. Är du inte? Hon lät väldigt tillgjord ju. Blev du? Ja, det var väl så här. Men nej. Det hade aldrig gått. Det var, men det var ändå, det gick så fort. På. Jag kommer ihåg när man var yngre. Då det fanns telefonkiosker. Du kunde ringa 020. Då kommer du till en sexlinje. Hur gammal är du? Sa det i början. Mm. 18, sa man. Och så, antingen så lade du på eller så kom man fram. Kommer ni ihåg det? Jag minns det med. Ja. När jag var typ, vad kan jag ha varit? 10-11 eller någonting, så ringde jag heta linjen. Morsan blev ingen glad av när telefonräkningen kom. 2000 spänn! Vad fan? Jag känner igen det. Jag låg i sängen och hade drekat. Jaha, ringde du och var seriös? Jaha, vi brukar ringa dit och låtsas vara brudar. Men det gjorde jag med. Ja. Den här gången men du kan väl inte låtsas vara brud? Jo, jo. Men det gjorde vi med. Men de ringde ju gratis. Då. Det var ju där. De är inte gratis. Låt som en tjej. Tjena, Olle. Men då, man var ju barn. Det var ju innan målbrottet. Ja, så det gick att lura pöjker då. Men den där, just den där gången så ringde jag. För jag ville höra tjejerna. Så jag låg ju och hade det dretgött. Ja, då blev det inte morsan glad. Hade du toapapper beror det? Det kommer jag inte ihåg. Jag kommer bara ihåg att... Nej, han avslutade ju ansiktet han. Ja, när jag var 10. När jag var 10 låg jag och sprutade med det där vid nyllet. Ja. Ja, tidigt. EU-kalation. Ja, cool. Ska vi trycka på... Ja, det är dags. Det är dags. Det stämmer.
Alla sitter och gäspar nu. Det är lördag, ja, trött. Ja, men det är dålig luft där inne också. Ja, men det känner jag också. Ja, det är bött också. 100. 100. 100. 100, ja. Ja, då har ni då lyssnat på avsnitt nummer 100. Med oss här på Drottninggatan podcast. Yeah. Och idag har ni som vanligt lyssnat på mig, Erik Birra Björk. Och ni har lyssnat på mig, Danne, den lille danske drängen, den sexologe drängen från Danmark, Jylland, för helvete. Ni har lyssnat på mig, Christer Björk. Heter jag så? Ja. Krille, skjut mig i ansikte. Krille heter jag. Och så har vi lyssnat på Peter. Men han är ju inte minst. Blomma först. Nej, nej, nej. Nej, och just det. Det är 100 nu, ja. Du ska ju avsluta nu, ja. Precis. Och mig, Peter, A Battery Pack. Och våra kära gäster. Ja. Jessica, yes. Och Björn Bum Bum Olsson. Och sist, men inte minst. Johan! Flöjtnant Buffington. In och stötta de här på Pornhub och allting här nu. In och dra in och runk nu. Och så kör vi mer sen. Ja, och så får ni bättre även gå in och kolla om de har lyckats komma underfund med det här med OnlyFans också. Ge dem lite pengar. Ja, och glöm inte att gå in och kommentera våra grejer vi gör. Fortsätt med det här. Ja. Och stör ni er. Dela med er av. Ja, ja, ja. Alltså, det är det bästa som finns. Stör er bara. Skriv att du är kränkt. Ja, snälla, var kränkt. Det uppskattas. Och tycker ni att vi bara spelar coola och gamla pundare och vill vara fräna med dreads? Tyck det. Då är vi det. Då är vi. Jag älskar det, grabbar. Jag älskar det. Coola mina gabbar, ja. Det är därför jag gör dem. För jag vill vara frän. Ja, det är bra. Där, ni får tycka och ha era åsikter precis hur ni vill. Och har de där poddar finns. För där lyssnar ni. Och vi finns på alla sociala medier. TikTok, Instagram och de här bitarna. Vår diskussionsgrupp på Facebook. Den sket vi. Ja. Discord-servern. Den kan vi diskutera hur mycket ni vill. Finns, men finns inte. Den sket vi också i. Den sket vi också i. Ja. Och nästa vecka på tisdag så har vi en ny medlem i podden. Surprise, motherfucker. Surprise. Ja, det blir på tisdag nästa vecka. Ja. Yep. Så som sagt, vi kommer ha en ny medlem med oss runt det runda bordet. Mer än så säger vi inte. Det får bli en liten surprise, motherfuckers. Det är Peter i vanlig ordning. Vadå, Peter? Jag visste inte att det var en surprise. Hur kan du inte veta det? Fortsätter ni prata om det här nu så kommer han ju säga nej. Det. Nej, jag säger det inte. Men jag har kanske nämnt det för någon. Ja, jo. Det kan du göra. Men vi har inte gått ut med det i Pidlepöppen. Så det är ju några fåtal personer som vet om det. Vi knullar. Ja. Vad sa du? Ja. Ska ni knulla? Nej. Ja, det får ja. De frågar om de fick knulla på bordet. Bordet höll det inte. Nej. Ni kan annars göra det i soffa där, den castingcouchen. Vill ni det? Ja, castingcouchen. Det är ju inga problem. Vi är loggan. Alltså, ni skulle ju kunna gå iväg och ställa er och bara bränna av ett litet pass. Vi behöver ju kan sitta här och prata lite under tiden. Ja, det är inga problem. Ja. Men gå in till casting couchen då. Cool. Tack så jättemycket för att ni kom hit. Ja. Tusen tack för att ni har... Hur ofta ni vill. Ja. För alltså, jag älskar verkligen det här gänget. Jaha. Verkligen. Och tack till er alla lyssnare. Ja. Och tack till er alla hatare också. Ja, gud ja. Alltså, er älskar jag mest. Nej, fuck hatarna. Vi älskar våra älskare. Men bryr mig väl lite om hatarna. De får hata hur mycket de vill. Exakt. Det är kärle. Det är kärle. Skit i dem. Det är kärle. Det finns hatare överallt. Ja, men alltså, det är ju också så. Folk som sitter och bara beter sig käft på internet och är fräna bakom en skärm liksom. Det, så här, det säger mer än om dem än vad det gör om oss. Och det... Ni säger så. Keep on, give us the hate. Yes, yes. Bring it on, bitches. Jag är på Flashback. Och Google inte mig på Flashback. Han är så körkad. Men titt på honom. Så viskar han. Som sagt, tusen tack till alla lyssnare. Det uppskattas. I bött gör det. Tack för de här 100. Let's go for another 100. Exakt. Let's go for många, många mer. Ja. Och från oss alla till er alla. Drum, drumma, kubas. Motherfuckers! Motherfuckers! Det här är Drottninggatan podcast, Sveriges coolaste podd.
motherfuckers! Framför kameran!